Hej och välkomna till Analyst Groups kapitalmarknadsdag. Joakim Båge heter jag och ska leda er igenom den här dagen. Jag jobbar till vardags som programledare för bland annat 10X-podden, IR-konsult, och har modererat en hel del events och presentationer här på Direkt Studios lokaler i centrala Stockholm genom åren. Ja, det ska bli superintressant att få guida er igenom dagens program. Ni kommer få möta en rad spännande SME-bolag, lyssna till deras insikter och marknadsspaningar. Och dagens sändning går som sagt på Direkt Studios YouTube-kanal här. Ni kommer också kunna se den och presentationerna i efterhand, arkiverade. Det kommer även sändas på börskollen.se och sammanfattningar kommer även kunna läsas där på deras hemsida. Ja, nu tycker jag att vi tar och drar igång. Så jag vill passa på att säga hej och välkommen till Alexander Gradin som är vd för Analyst Group. Hur är läget? Jo, men tackar. Ja, men det är jättebra faktiskt. Det är superkul att vara här. Att ha så många spännande bolag som ska presentera, men också att du ska leda det här. Ja, men kul. Det är jättekul att vara här. Ja. Är du pepp inför dagen annars? Ja, men det är verkligen. Jag är ju relativt ny vd på bolaget sedan april förra året. Och tycker att det är en otroligt rolig utmaning att få jobba och bistå noterade bolag med dels analys men också marknadsföringsdelar som det här. Just det. Verkligen. Vill du berätta lite kortfattat bara om vad ni gör på Analyst Group? Ja, vi jobbar intensivt med analysbevakning, har cirka 30 bolag i dagsläget som vi bevakar löpande. Bistår bolagen även med kommentarer, rapportkommentarer och analyserar deras kvartalsrapporter löpande. Och utöver det, i och med att vi inte gör transaktioner som väldigt många av våra branschkollegor, så hjälper vi bolag även med marknadsföring, och då är kapitalmarknadsdagar som det här ett av de sätten. Just det. Och det ska bli superspännande att gå igenom och prata med alla de bolagen som är här. Och vissa är inflygna från utomlands och så vidare. Så att det är jättespännande. Men jag tycker inte att vi ska ta och dra ut på det här längre, utan jag tycker vi drar igång med dagens första bolag. Ja, men det tycker jag verkligen. District Metals är bolaget som är först ut, och de ringde klockan så sent som igår, så det ska bli otroligt roligt att lyssna på dem. Just det. Ja, jättebra. Men tack så mycket Alexander, så får vi se om vi ser dig lite senare under dagen här. Jajamän. Tack. Ja, först ut idag har vi alltså District Metals, ett mycket spännande bolag som listade på Nasdaq First North den 23 januari igår, och som Alexander nämnde ringde klockan på börsen igår. Bolaget fokuserar på prospektering av metallfyndigheter i Europa och har flera spännande projekt på gång. So we're going to switch to English for this one. It's my pleasure to welcome up here to the podium Garrett Ainsworth, who's the CEO of District Metals. Welcome. Thank you very much. Yeah. All right, so the clicker is there and you're all set, so let's go. Excellent. Yeah, okay. Good stuff. So District Metals, we entered Sweden in 2020. We have a number of very exciting base metal polymetallic projects and uranium polymetallic projects that I'll get into here. Just the cautionary statement, you can find this on our website for more information. And just from a very high level, so what you get with District Metals is a team that has proven to be successful in all aspects of mineral exploration, discovery, and through to production. It's very important to have that kind of a team. It does because if you don't have that backing a good project, it sometimes doesn't work out very well. Obviously, we're situated in Sweden. It is an incredible jurisdiction to be in. The current center-right coalition government is very pro-mining. They're actually saying things that they're doing, which is great. So our flagship polymetallic uranium project is Viken. It has historical resources on it of 1.15 billion pounds of uranium, 16.7 billion pounds of vanadium, along with significant other critical and important raw materials. We also have 4 other uranium polymetallic projects throughout Sweden. And then we also have a collaboration with Boliden on the base metal polymetallic side.
which started in early 2024. So they're funding $10 million over 4 years on the Tom Thibault and Stolberg projects. District Metals is the operator. We get an operator fee. We're in the second year of this agreement. And at Tom Thibault, I mean, we've had some very significant drill results, 30 meters of 7% zinc and all the other metals. These kind of grades are actually, that we're seeing in the drilling, are higher than what's currently being mined within the Bergslagen mining district right now. So I won't get into too much detail based on time, but I mean, myself, I'm a geologist by training. I spent a lot of my life in the Athabasca Basin looking for and discovering high-grade uranium deposits. I was a VP exploration for Alpha Minerals. We got bought out in 2013 for $189 million. Then I went on to be VP exploration for NextGen Energy. When I joined NextGen, the market cap was 50 million Canadian. When I left, it was $3 billion Canadian. So big success story there with the Arrow deposit discovery. But once I got a hold of District Metals and we entered Sweden, we built up the team. So Hein and Rodney both used to work for Boliden. They're brilliant geologists on the base metal polymetallic side. Our CFO, Marlis, has just been key in driving many important processes, such as our recent listing on the NASDAQ First North Growth. We have an extremely well-rounded board with Joanna, Doug, and Jonathan. And then on the advisory side, we're very well connected and backed in Sweden and with corporate communications and financial advisors as well. So with the share registry at District Metals, we've been very much concentrating on getting the right shareholders in. We have a very large institutional following, high net worth. We've got funds out of North America, also out of Europe. And one of our very large and strategic shareholder groups is the Jordan Fund, obviously based out of Sweden, and was part of the reason why we decided to list on the NASDAQ First North Growth market. And as I mentioned, Sweden, I'm quite biased, but as a jurisdiction to operate in, it really doesn't get any better. There's a history of mining here that's incredibly good. Sweden is a powerhouse when it comes to supplying metals for Europe. There's many big players in Sweden, such as Boliden, BHP, Agnico Eagle, LKAB. Atalaya Mining is a newcomer to Sweden, also Mandalay as well. In terms of getting drill permits, things go very quickly. There's a form for everything. Could not be happier to be operating in Sweden. So a big component of our success as a company is what's going on in Sweden with nuclear and the government's intent to lift the uranium moratorium. So about 30% of electricity in Sweden is coming from nuclear energy, and the current government plans to expand 10 more nuclear reactors by 2045. This big push is very much in line with their desire to lift the uranium moratorium. So this moratorium was put in place in 2018 by the past Social Democrat Green Party coalition. And more recently, in 2024, the current government, which is more center-right, put out an inquiry report into lifting the uranium moratorium that was very positive. What's happening here is the government is moving towards bringing a bill to lift the moratorium in September of this year. The government states there's a majority to approve this bill, and upon approval of the bill to lift the moratorium, we would see a very significant re-rate on the share price and market valuation of District Metals. And then that change to legislation only happens January 1st or July 1st, so it would happen January 1st of 2026. So looking at the Viken property, this is our flagship uranium polymetallic. It was initially discovered in the 1970s by the Geological Survey. The last company that developed it with Continental Precious Minerals. They did substantial drilling. They put out historical mineral resource estimates and also preliminary economic assessments that showed positive numbers.
And the one thing that's really important to note is that they reached a market capitalization in the last uranium market of $330 million Canadian, and that compares quite nicely to our market cap of about $47 million Canadian. Also to the west of us, Aura Energy has the Hagen deposit. They put out a scoping study. It's an economic study on a mining scenario for Hagen. The numbers out of that came back very positive, and I would encourage anyone to take a look at that report from September 2023. It really shows the potential value of these alum shale deposits within central Sweden. So I mentioned the two historical resources on the Viken deposit, 2010, 2014. They had different metal contents, or different metals were used in each resource. That's one reason why we're updating the resource to make it current. This will be out in the second quarter of this year. We're also looking at maybe bringing in some other metals and elements, some rare earths potentially, into an updated resource, so to add more value to this project. And one thing that's really important to note is in the last uranium cycle, it was actually the low-grade uranium deposits that resulted in very high, the higher monetizing events, or getting bought out for much higher. So in 2007, Uramin got bought out for $2.5 billion US from Areva, which is now Orano, for quite a low-grade deposit called Trekoppi. And then in 2012, Extract Resources got bought out by CGN, a state-owned Chinese nuclear company, for $2.2 billion Australian. And these were much higher than any buyout that ever happened in the Athabasca Basin, which is known for high grade, where Hathor Exploration got bought out by Rio Tinto for $650 million on that front. So the value of these lower grade uranium deposits is quite substantial based on past cases. And these uranium deposits in Africa did not include the other metals like vanadium, nickel, molybdenum, and other critical and important raw materials. So the whole reason why we jumped into Sweden was really because of the Bergslagen in 2020 with our Tomtebo project. And what we saw was this district that had gigantic deposits like Falun, Garpenberg, and Zinkgruvan, very large. Garpenberg and Zinkgruvan, they're mining it down at the 1,400 meter level very, very profitably. And then we looked around the Bergslagen and we noticed that there had not been much modern systematic exploration. So that's where we saw the opportunity. And that's why we're operating Tomtebo, Gruvberget, and actually Stålberget as well, which is Boliden's project that they've brought into our collaboration with them. So it was late 2023 when we reached an agreement. Boliden's funding $10 million over 4 years. We're in the second year of that. We're the operator. We get an operator fee. You can see Tomtebo is about 35 kilometers along strike from Stålberget. Stålberget is a project that I would say is very analogous to Garpenberg. At the end of the 4 years, Boliden will own 85% of both projects. We'll own 15%. But the situation here is we are looking for another Garpenberg or Zinkgruvan. So, 15% of an asset like that is probably going to be a much higher market capitalization than where we're at today. And so some of our past drill results at Tomtebo, specifically the Steffenberg zone at the historic Tomtebo mine, have been extremely good. Intercepts of 12 meters to 30 meters with grades of base metal polymetallic that are higher than what you see being mined in the Bergslagen today. We do not have a formal mineral resource estimate at Tomtebo yet, but obviously that's something that we are working towards before any kind of an economic study could be started. But I mean, based on these drill results, it's looking really good right now. Another way to look at the Steffenberg zone from an oblique angle, hole 42 had a very good intercept of 29 meters, 1% copper, and then other polymetallic metals
included in that as well, wide open. And right now at Tomtebo, we are drilling underneath this mineralization to see how far it extends. And this is quite shallow. We're only like drilling it down at 300, 400 meters. Whereas, like I said, you know, at Zinkgruvan and Garpenberg, they're mining it down at the 1,400 meter level, 1.4 kilometers down at depth, and they're doing it very profitably. So in terms of you know, milestones, upcoming catalysts, we recently started trading on the Nasdaq First North Growth Market, and also got to ring the bell. That was a very exciting time for the company. We'll be looking to release drill results from the Stålberget project within the month of March, so coming out, you know, pretty soon here. We started drilling at the Tomtebo project, you know, a few weeks back, and then we should have results coming out of there, you know, in the coming months. We started a updated 43-101 mineral resource estimate on the Viken deposit, which should be out in Q2 of this year. And we also plan to commence some fairly significant exploration work on our Swedish uranium polymetallic projects during Q2, Q3 of this year. And then we'll be back drilling the Stålberget project in the second half of 2025. And then upon an approved bill to lift the uranium ban in this September, then we'll look to commence a preliminary economic assessment on the Viken deposit. So we have a full slate of activities for this year. We're going to be really busy, so please follow us and don't hesitate to reach out. All right. Thank you, Garrett. That was a great presentation, and on time too. Excellent, even and better. I can see your stock is up almost 2%, so good job on that. Must have been your presentation here. So I wanted to just get into this quickly. For those who might not be too familiar with the field, what are the advantages, first of all, in investing in mining companies in today's macroeconomic environment? Well, I would say right now a lot of mining, mineral exploration development companies have valuations that are very depressed. You know, a lot of capital has made its way into cryptocurrency. Prior to that, it was into cannabis, and you know, it's also gone into AI. So there's been a lot of distractions of capital away from the resource sector. But at the end of the day, we all need these critical and important raw materials, and that's really going to fuel the future of green energy transition and tech, and getting to, you know, net zero carbon emissions, which most developed countries around the world are aiming for. Yeah, and you mentioned uranium, and we're seeing a resurgence of interest in nuclear now. Would you want to give perhaps the audience a little bit more insight into what you're seeing from your perspective there? Yeah, that's a good question. So I was active in the last uranium cycle, and I got to say the nuclear renaissance that we're in right now has much better fundamentals than the last one, in that, you know, supply-wise, basically there's no significant supply coming on stream in the short term. And then on the demand side, that's gone, you know, right up. So we have, you know, all these developed nations are looking to go green energy transition, go electric cars, and you know, AIs need these computing centers in order, and that's going to take a lot of electricity. I'm seeing some countries are saying they need to increase their electricity power by 6 times. There's also cryptocurrency as well. That's you know, it takes a lot of energy as well from the grid. But also, what complicates the situation even more is the current geopolitical situation. Right. So we're effectively in a Cold War right now with China and Russia, and that's really going to disturb the flow of uranium around the world. Yeah. So without getting into politics, I mean, how does it affect your company with the unclear messages perhaps now around tariffs and so on? Yeah, so this is an interesting development. I mean, I think the EU and Canada, and we always knew we couldn't trust China and Russia,
but now we can't trust the USA. So that really kind of puts us into an even tighter kind of Cold War scenario where there's protectionism on resources, and it puts District Metals in a really sweet spot in terms of our control of these very significant deposits with uranium and other critical and important raw materials in Sweden that really give power to Sweden and the European Union to be self-reliant and not have to depend on China, Russia, and the USA. Yeah. And you mentioned you have a joint venture with Boliden, who might be a company that more of our viewers are familiar with. You want to give a little more detail as to what that joint venture, how that's set up, and what the future is there? Yeah, definitely. So Boliden is spending $10 million over 4 years to advance the Tomtebo and Stålberg projects. District Metals is the operator. We get a 7.5% operator fee. And the thing is that the Stålberg project was brought in by Boliden. Yep. I would say it's got a lot of similarities to their Garpenberg mine. So it's quite significant. And the combination of the technical teams from Boliden and from District are very significant. It's one of the most powerful technical groups, I would say, around. And plus, we also get to use Boliden's proprietary downhole electromagnetic survey, which helped them to find new deposits at their Garpenberg mine in the early 2000s or the late 1990s. So yeah. It's I think we feel very fortunate to be teamed up with Boliden, and so far it's just going extremely well. But the key thing here is that we are looking for a big base metal polymetallic deposit with Boliden. We're not looking for something that's just quite small and not going to move the needle. Yeah. So that's going to be the big bet then. Yeah, is getting onto something, and that requires capital. And one of the good things about being backed, financially by Boliden is this allows us to be more aggressive, to Can drill. you scale faster? Yes, exactly. Yeah. So we might. It's a 4-year term, but we could speed that up to be a 3-year term if we decide that we get onto something really interesting. But I mean, once we speed that up, then we form the joint venture just that much faster. Yeah. And I think uranium prices have risen by something like 200% since 2020. What other materials do you see have a resurgence right now from the ones that you are involved with? Yeah, so I mean, copper is definitely a very important metal in terms of the green energy transition. Yeah, the electrification. Electrification, reaching that net zero carbon emissions. Our Viken deposit contains a huge amount of vanadium. Vanadium is mostly used right now for strengthening steel, but one thing that's starting to really pick up the pace for vanadium are these vanadium flow redox batteries, and they're used for long-term energy storage for renewables, like for the wind turbines and for solar energy. And as that starts to pick up, that could be a real wild card, because right now the price of vanadium is about $5 or $6 per pound. In 2018, it reached $30 a pound. So it has proven to be very inelastic, and it has huge price spikes. But the wild card here is if these redox batteries really take off, then that adds a whole new element of value to our Viken deposit along with the uranium. Yeah, we actually got a question here from a viewer about the Viken deposit. Are there any plans on a JV there, or will you try to develop the deposit yourselves? There are no plans for any kind of a joint venture on the Viken property. And the reason being is because I feel like we have totally full access to financing for us to advance it on our own. Yeah. So that's if we can do it on our own, we don't need to bring a partner in at this time. And the game plan will be to advance it to feasibility. Yeah.
And then along the way, if there's a monetizing event, great. Once we get to feasibility, then we need to make a decision to build a mine. That would actually be a time for me to step back and bring in a CEO that is a proven mine builder. It's a bit of a different skill set than what I have as being a geologist. And my passion is really about, discovering, delineating, and getting to economic studies. But building a mine and operating a mine is completely different. So I think that's an important for investors to know about District Metals. All right. I think that's about the time that we have today. We have time for one last question. Do you want to remind the viewers again of what are some of the big triggers, some of the big events to look out for if you're following your company or your stock? Yeah, so within the next few weeks here, we should have drill results out from our Stålberget base metals property that we drilled late 2024. So keep your eyes open for that. And then we've started a updated mineral resource estimate on the Viken deposit. So the results from that will come out in the second quarter of this year. We'll also have drill results out in the coming months from the drill program that's ongoing at Tomtebo right now. Again, that's the base metal project. And then we'll be looking to do some significant exploration work at our Swedish uranium properties within Q2, Q3. And then, upon a successfully approved bill to lift the uranium moratorium, that will mean we'll kick off a preliminary economic assessment for the Viken deposit. So there's a lot of action going on, which is really good for news flow, and we're going to be very busy. All right, sounds great. Well, thank you, Garrett, so much for being here and sharing this with us today. And I'm going to switch back to Swedish for this one. We're going to take a short break och så är vi tillbaka om ett par minuter med nästa bolag, Observit. Tack så mycket.
Välkomna tillbaka! Då är det dags för nästa bolag att presentera här på kapitalmarknadsdagen. Det är Observit som är noterat på Nasdaq First North och sysslar med någonting så intressant som videoövervakning inom kollektivtrafiken. Och bolaget ska presenteras av dig, VD Björn Kallenfors. Ja, det ska bli jättespännande att höra om ert bolags utveckling och vi syns sen för Q&A, så take it away! Tack så mycket. Hej allihopa! Jag heter Björn Kallenfors och representerar då Observit. Det vi jobbar med är att förbättra egentligen då säkerheten eller tryggheten för passagerare inom kollektivtrafiken. Och man kan ju då fråga sig, hur gör vi det här rent konkret? Och i vår produktportfölj så har vi egentligen då 2 produkter. Och den ena är vad man slarvigt egentligen kallar då CCTV ibland, trygghetskameror, övervakningskameror i fordon i kollektivtrafiken. Så då pratar vi alltså bussar, vi pratar spårvagnar, vi pratar tåg, den typen av fordon egentligen. Nummer 2 i produktportföljen är då egentligen där vi använder kameror för att räkna passagerarna, för att egentligen då få en bättre bild av hur flödena ser ut, av hur rör sig människor, vad går man på, vad går man av, förhoppningsvis vad gör man däremellan också. Men en insamling genom en visuell sensor som då räknar hur många människor som faktiskt är på en buss. Om vi tittar på vilka vi är som bolag och vad utgör då, vilka är Observit egentligen? Så vi är ett svenskt bolag, vi har vårt huvudkontor i Sundsvall, vi har ett kontor i Malmö också. Vi har även sedan 2022 ett kontor söder om London i en liten stad som heter Crawley. Vi har egentligen börjat med molnövervakning. Om man tittar på våra konkurrenter i den här branschen så har man ofta börjat med analoga övervakningskameror som sedan har blivit digitala och sen har man bultat på molnet efteråt. Observit fanns inte innan molnet. Vår lösning är från ground up byggd för att egentligen då kunna klara av att orkestrera en mängd stora system av kameror. Om man tittar på antalet kameror som vi har uppkopplade idag så är vi över 40 000 kameror. Och vi pratar över 5 500 fordon, vilket molnet är en självklarhet för att i en remote setting, det vill säga att fjärrstyra och fjärråtkomst till inte bara video utan även för säkerställa att det faktiskt fungerar, vilket är ett jättestort problem på den här marknaden, att man vet faktiskt inte hur många kameror som fungerar. Om vi tittar på hur stor marknadsandel som vi har idag, så att går man på en buss i linjetrafik i Sverige idag så är sannoliken väldigt hög att det är våran mjukvara som faktiskt snurrar på den trygghetskameran som hjälper till att få er att känna er trygga när man åker exempelvis en buss då. Per idag så har vi lyckats väldigt bra att komma utanför Sverige också. Totalt har vi kunder i 8 stycken länder utanför, och då, inklusive Sverige. Så 7 stycken länder utanför Sveriges gränser, vilket med den förhållandevis lilla styrka vi har är en jättebra sak och visar på skalbarheten att faktiskt lyckas med ett litet team ändå komma ut i världen. Om vi tittar på tillväxten de senaste 3 åren så ligger vi fortfarande över 40%. Så vi har lyckats väldigt bra att rida på den vågen och den digitalisering som nu sker inom det här gebitet. Att vi har en jättestor mängd analoga kameror som över åren nu kommer att behöva bytas ut och behöva uppdateras för att klara de krav som vi ställer idag på tryggheten i just kollektivtrafiken. Om vi tittar på vilka kunder vi har så har vi väldigt stora namn där. Framförallt då om vi tar Keolis och Transdev som är topp 5 av världens största trafikoperatörer där ute. Men vi har även mindre aktörer som är mer profilerade kanske här i Norden. Så att vi är en beprövad lösning. Vi är en beprövad produkt som sitter där ute i fordonen och dagligen hjälper till att få människor att känna sig mer trygga och hjälpa till i polisiära ärenden och huvudmän ska utreda olika typer av händelser som sker. För tyvärr så gör det och det vi ser att det sker en upplevd ökad otrygghet i samhället också, så att trenden blir att man adderar fler övervakningskameror för att kunna stävja det här på något sätt. Om vi tittar på var vi kommer ifrån eller den tidslinje som vi befinner oss i, så att
vi har hållit på då, vi har byggt en lösning från the ground up som bara egentligen då är kontrollera stora kamerasystem över molnet. Från ungefär 2015 så var vi då dedikerade att bara egentligen fokusera på just kollektivtrafiken, för vi såg att det här var en ganska gömd nischmarknad. Det var inte så jättemånga spelare på den här marknaden, och de få spelare som fanns och som till dagens datum fortfarande finns är väldigt hårdvarufokuserade och är väldigt fokuserade på, om inte analog teknologi, så lokala system som kanske kan vara uppkopplade till molnet, men inte riktigt gjorda för det. Om vi spolar framåt lite så började vi 2019 att egentligen fokusera på passagerarräkning också, för då var tekniken mogen. Per idag också så har vi vårat system, och jag kommer komma in på det lite mer i detalj senare i presentationen. Men det vi gör som är unikt är att vi har ett samarbete med ett annat svenskt företag som heter Access Communications, som tillverkar då hårdvaran. Där vi lägger vår applikation direkt på kameran, och genom att göra det här så tar vi bort behovet av en extern inspelningsenhet, vilket då får en väldigt stora effekter på framförallt då kostnaden och hur systemet då servas över tid, så att vi får en mycket lägre TCO som man säger över tid. Om vi spolar framåt lite, 2023 gick vi in på börsen, vi fick ett nytt ledningsgruppsteam, vi fick nya ägare. Och vi fick en mer aggressiv satsning egentligen på att faktiskt då inte verka i det dolda, utan att få ut det här, inte bara i Sverige utan även då förbi Sveriges gränser och ta en större del av världsmarknaden också, vilket vi, i och med att vi redan har egentligen kunder i 7 länder utanför Sverige, nu börjar faktiskt se att det här börjar rulla vidare. Om vi tittar på det som har hänt efter det, så börjar vi nu se att AI gör ett intåg, att olika typer av neurala nät och videoanalyser, mjukvara som egentligen kan detektera olika saker i en bild och i en film egentligen då. Den här börjar vi nu kunna anamma inom våra bransch också. Det vi släppte under 2024 var möjligheten att använda kameror för att egentligen detektera skador på fordon. Framförallt bussar då, vilket är en enorm kostnad. Någonting som belastar de här trafikoperatörerna dagligen. Och de behöver system för att kunna stävja det här och lättare kunna arbeta med det också. Om vi tittar vidare, 2025 så lanserade vi egentligen då, jag nämnde ju då att vi har ett samarbete med en hårdvarutillverkare på kamerasidan. Vi gör mjukvaran, någon annan gör hårdvaran. Det vi släppte under 2025 var möjligheten att faktiskt då ta även installerade kameror. Inte behöva vänta eller inte behöva se till att någon har budget för att byta ut kameror. Utan nu börjar vi även ta då projekt där vi faktiskt tar över redan installerade kameror. Vilket gör att marknaden växer enormt och framförallt tiden, time to market, dras ner ytterligare. Om vi tittar vidare, det vi verkligen ser som nästa steg inom den här branschen, det är då att kamerorna blir smartare, kamerorna får mer processorkraft, det blir mer effektivt att köra olika typer av AI-analyser direkt på kameran, där man vill gå från att egentligen använda trygghetskameror som ett retroaktivt verktyg till där vi är idag, där man använder det lite mer i realtid. Man vill titta, följa med passagerare, händer någonting så ska man kunna gå in och titta i realtid. Det vi vill gå mot är ju en prediktiv situation där man faktiskt använder videoanalysen för att verkligen kunna stävja olika typer av händelser som vi inte vill ska hända i kollektivtrafiken när vi vill vara säkra. Om vi tittar på vår finansiella utveckling, om vi tittar på de trender, de makrotrender som faktiskt vi då spelar med, är att vi ser en digitalisering inom den här branschen, vilket gör att vi har en extrem mängd installerade analoga kameror som kommer att bytas ut. Om vi tittar på då antalet kameror och våra återkommande mjukvaruintäkter som bara ökar år efter år. Om vi tittar på då försäljningen också så ökar vi år efter år, vilket är ett bevis på att det vi gör är rätt. Vi finns i en bransch som växer, vi finns i en bransch som också utvecklas, som kräver och som vill ha någonting nytt. Om vi tittar på själva marknaden som helhet, så, som jag nämnde, så är det ju 2 saker. Marknaden i sig växer, men både på grund av digitaliseringen, den här mängden av analoga övervakningskameror som kommer nu successivt att bytas ut. Men det vi också ser på toppen av det är ju de facto att vi har en
ökad upplevd otrygghet i samhället idag, vilket jag tror att många kan hålla med mig om. Vilket gör att vi ser en högre kravbild på den här typen av system. En buss som historiskt sett hade 6 kameror ser vi 7 kameror istället. Och man har ett större krav på olika typer av funktionalitet också för att som jag nämnde, exempelvis i realtid kunna följa en händelse och agera på händelsen och inte se det här systemet som enbart ett retroaktivt verktyg. Så att bara i Europa 2,6 miljoner kameror minst egentligen då i kollektivtrafiken, då i bara bussar egentligen. Så att marknaden är enorm och allt det här kommer successivt att nu att bytas ut och uppgraderas till ett mer digitalt samhälle. Om vi tittar på vad är det som faktiskt gör då, det finns en stor marknad, ja, men vad är det som gör Observit unika i det här? Och jag nämnde ju det att det vi kom på var ju faktiskt möjligheten att ta bort den här inspelningsboxen. Det vi gjorde utvecklade en applikation som sitter direkt på kameran med ett krypterat minneskort som sitter direkt på kameran. Vi tar helt och hållet bort egentligen då behovet och framförallt kostnaden och servicekostnaden över tid för att ha en inspelningsenhet. Och ett fordon idag, det guppar, det svänger, det bromsas in hårt, det är mycket som händer. De här måste bytas ut över tid, vilket är inte bara en inköpskostnad utan en väldigt hög servicekostnad över tid också. Så att vi får en mycket bättre TCO då. Så att kostnaden över tid för ett Observit-system blir ju definitivt mycket lägre än om man tittar på en kostnad för ett system som bygger på att du har den här krasst dumma lådan också. Om vi tittar på då den här ny typ av funktionalitet, i och med att vi är ett molnbaserat system där molnet är en orkestrator av hela systemet, så ser vi då att molnet hjälper till att faktiskt då kunna skicka ut nya typer av funktionalitet så att vi kan deploya ny funktionalitet på redan installerad infrastruktur, vilket gör det här extremt intressant. Det är väldigt långa kontrakt inom det här. Ett busskontrakt är oftast 10 år. Pratar vi i tåg så går tågen ska leva i 30 år. Så att byta ut infrastruktur hela tiden är inte aktuellt, utan man måste komma på ett sätt att faktiskt kunna då lägga ut de här nya funktionaliteterna och i vårt fall då kunna ta betalt för dem också på ett smartare sätt helt enkelt. Om vi tittar på våra go-to-market, vi är ju då som sagt ett förhållandevis litet bolag, men vi har ändå lyckats komma utanför Sveriges gränser och vi gör det här genom partners. Vårt sätt att komma ut är att skala genom återförsäljande partners och trafikoperatörer som i sin tur säljer våran lösning, paketerar med en buss, säljer den vidare mot huvudman. Så att det här gör ju att vi inte behöver ha den mängd personal som finns där ute i varje land när vi ska gå ut i en ny marknad. Jag tror att historien är kantad av bolag som försöker göra dyra satsningar i länder. Och genom att gå partnervägen istället så får man ju ett skalbart sätt att faktiskt komma ut. Och barriären för att komma in i ett nytt land blir väldigt liten. Det handlar mer om att hitta rätt partner som faktiskt kan ta systemet och paketera det med sina tjänster in mot en ny marknad. Vi behöver därmed inte ha installatörer själva som faktiskt skruvar upp de här trygghetskamerorna i själva bussen då exempelvis. Om vi tittar på, om man kommer ner till kritan så att säga, liksom, vi är här idag för att prata om Observit och varför Observit är ett intressant företag att faktiskt investera i. Och jag skulle säga vi agerar ju då utifrån 2 stycken stora trender, och det är ju den ökade digitaliseringen när det kommer till den här typen av teknologi. Att det finns en mängd och majoriteten av alla installerade kameror ute idag i kollektivtrafiken är tyvärr fortfarande analoga. Det är så pass illa att man inte vet om de fungerar förrän tyvärr att någonting illa har skett och man ska hämta ut video. Genom att den här digitaliseringen sker, vi kommer in, agerar förhållandevis själva som ett mjukvarubolag inom det här gebitet. Vi har ju pole position när det kommer till att vara ledande när den här digitaliseringen nu sker. På toppen av det så agerar vi också i en marknad som växer på grund av att, som jag sa, den upplevda otryggheten ökar i samhället idag. Vilket också betyder att, tyvärr, kollektivtrafiken blir väldigt belastade. Det händer mycket väldigt dåliga saker inom kollektivtrafiken. Politiker, transportmyndigheter behöver konkreta verktyg för att kunna stävja det här. Det vi ser, och trenden är klar och tydlig, att
man investerar mer i trygghetsskapande intelligent teknologi där ute, där vi har ett väldigt konkret verktyg för det här. Om vi tittar på de finansiella siffror som vi hittills har presenterat så har vi en tydlig position där vi fortfarande växer. Vi kommer att växa våra återkommande mjukvaruintäkter med över 30% det här året också. Vi börjar komma upp till den här kritiska massan som behövs för alla SaaS-bolagen för att inte bara visa lönsamhet utan faktiskt öka lönsamheten också. Och sist men inte minst, det som kommer hända och det jag nämnde i tidslinjebiten är att under 2025 nu så har vi lanserat en plattform som gör att vi inte bara då behöver byta ut de här gamla kamerorna utan vi kan faktiskt modernisera och installera våran applikation då med redan en installerad bas av trygghetskameror eller övervakningskameror. Så därför är Observit definitivt ett intressant bolag att följa. Så, tack så mycket. Grymt! Superspännande presentation, Björn. Ja, tack. Ser att er aktie är upp här nästan 4% på morgonen också. Ja, härligt. Så ni har medvind. Men skulle du vilja berätta lite mer om vad det är för andra triggers eller händelser här framöver som placerare kanske ska kunna ha koll på? Ja, men om vi tittar framförallt så är det ju att vi har en satsning utomlands. Att vi vill utanför. Vi har redan bevisat att vi är väldigt duktiga i Norden. Norden har en hög IT-mognad generellt. Det vi ser nu är att andra länder också börjar följa efter och börjar komma upp. Sverige har ju ganska bra billigt bredband och så vidare som gör att det är väldigt fördelaktigt att gå på molnlösningar här. Men resten av världen börjar komma ikapp också. Vilket gör att våran typ av lösning efterfrågas mycket, mycket mer. Ja. Och du nämner ju, ni är ju verksamma i områden som är i linje med flera stora globala trender samtidigt som säkerhet, AI, mobilitet. Hur skulle du säga att liksom, tekniska framsteg på de här områdena påverkar Observit? Ja, men framförallt är, jag ska väl säga, mottagligheten, att det här är ganska stora organisationer som rör sig väldigt, väldigt långsamt. Det vi ser är ju framförallt att teknologin idag, den finns tillgänglig, vilket betyder att politiker också blir involverade och kan sätta press på olika typer av myndigheter att faktiskt agera mycket, mycket snabbare. Tidigare så tog det väldigt lång tid, säljcyklerna var extremt långa för vilken bransch som helst. Men i och med att tillgängligheten på information om teknologi finns där ute så börjar det efterfrågas. Att det är ofta vi får, ja men har ni ingen AI för det där eller liknande generellt? För att man är nyfiken. Och man vet att man har ett problem men man behöver någon som håller den i handen när det kommer till men hur ska vi jobba aktivt för att lösa det här? För att, i vårt fall bättra på tryggheten på en buss exempelvis. Hur ser du på regelverken och förändringar där? Vad skulle kunna vara gynnsamt för er så att säga om man tittar både i Sverige men även utomlands då? Ja, men det vi ser generellt, även Sverige som är ett väldigt konservativt land när det kommer till videoövervakning och har varit historiskt, så börjar det luckras upp. Det börjar bli lättare, man börjar se det här som inte som en fiende utan faktiskt som ett verktyg som man kan använda. Ja, inte minst när man ser brottsligheten öka. Exakt. Sådär. Och det man tittar på är nu att man pratar om det som vilket IT-system som helst. Inte att förbjuda kameror, utan vem har access? Har rätt personer access? Är det penetrationstestat? Är det cybersäkerhetskrav som tidigare inte har funnits? Och där är ju vi som ett mjukvarubolag ett försprång. För våra konkurrenter har aldrig ens hört talas om vad ett penetrationstest är. Ja. All right, det är alltid som vi har här idag. Kanske med en sista fråga då. Vad ser du mest fram emot här under 2025? Ja, men 2025 är när vi väl tar steget utanför egentligen då, inte bara Sverige utan för Norden också. Så att håll koll på det, följ gärna oss på vår LinkedIn-kanal så får ni veta mer inom kort. Ja, internationell expansion. Spännande. Definitivt. Tusen tack. Tack så mycket. Björn! Ja, då tar vi en kort paus igen medan nästa bolag gör sig redo att presentera, vilket är Luxbright. Vi ses om en stund.
Då är det dags att välkomna nästa bolag upp på scen, vilket är LuxBrite som är noterat på Nasdaq First North och är ledande inom utveckling och tillverkning av röntgenrör. Och bolaget ska presenteras av vd Mats Alm. Välkommen! Tack så hemskt mycket. Ja, scenen är din och så ses vi för Q&A efteråt. Ja, det gör vi absolut. Hej allihop, Mats Alm heter jag, vd för LuxBrite sedan 2018. Och det är faktiskt fantastiskt roligt att stå här idag och prata om 2024. Lite grann i alla fall till en början. För det var vårt genombrottsår. Vi har hållit på med detta ett tag, men nu har vi verkligen stärkt vår position som ledande inom röntgenteknologi. Och det har vi då bevisat genom att redovisa en nettoomsättning strax över 9 miljoner, och det är en bevisad kommersiell styrka som jag är otroligt glad och stolt över. Och det här leder ju då till att nu har vi en stabil grund för fortsatt tillväxt, och i tillägg till det så har vi redan nu en stark orderbok som vi fortsätter på samma sätt som vi påbörjade 2024. Så vi är egentligen redo för expansion 2025. Men låt mig gå tillbaks lite grann och berätta om vad LuxBrite verkligen är. Bakgrunden är ju egentligen ifrån Chalmers och GU Ventures. Där det var forskning och allting handlade om att ta fram ett röntgenrör. Att förändra det genom forskning. Och till en början så ledde det till ett antal patent som man jobbade med under många år inom det som kallas mikrofokus och kallkatod. Och då kan man undra, vad är detta för teknologi? Röntgenrör, kallkatod, mikrofokus. Ja, de flesta tänker nog på medicinsk röntgen. Vi jobbar med industriell röntgen, alltså applikationer som används inom industrin och inte primärt för sjukvård. Så våra produkter används inom någonting som heter industriell CT, och det kommer jag återkomma till lite grann. Men bolaget, som sagt, tog lite fart 2016 när de blev finansierade av ett EU-projekt, och då började lite kommersiella ambitioner. Och då var tanken att man tillverkade delar i Göteborg där vi är baserade och skickade dessa delar till Kina för att tillverka i Kina. Och när vi då gjorde en IPO 2020 och skulle skala upp detta så hände ju någonting helt annat. Och det visade sig att det var väldigt svårt att bedriva tillverkning och utveckling i Kina när man sitter i Göteborg och det är en pandemi. Så bolaget beslutade att flytta hem, och sedan 2022 så har vi samlat då all utveckling och produktion under ett tak under ett projekt vi kallade för Made in Sweden. Och vi är nu 13 personer där och har då skapat under 2024 löpande försäljning av mikrofokusrör. Vi använder fabriken till att leverera rör till vissa speciella bolag. Och vi har också fortsatt att få lite hjälp av EU där vi har ett bilateralt projekt med ett belgiskt bolag för att utveckla nya lösningar. Så verkligen en lång resa ifrån forskning men nu till ett säljande bolag. Och vad är då framtiden? Ja, det var lite grann som jag sa att vi bygger vidare på den framgången vi hade under 2024 och fortsätter att leverera röntgenkällor. Vi tittar på ny teknik, vi förbättrar våra mikrofokusrör och vi gör ytterligare utveckling för ett av de här samarbetsbolagen som heter Fisika. Vad är då vårt erbjudande? Ja, man kan säga att det består av 2 ben egentligen. Dels är det röntgenrör av lite olika varianter. Men sen erbjuder vi då genom samarbeten även en generator. Och när man kombinerar ett rör i en generator så får man en röntgenkälla. Och då kan vi tillsammans med de här 2 produkterna erbjuda någonting som vi kallar Affordable Microfocus. Det finns i marknaden en massa high-end system som kostar mycket pengar men som är mer labbspecifika. Medan vi
ser att det finns ett gap i marknaden för att erbjuda mer prisvärda lösningar som kanske är lite smalare i sin applikation men mycket mer prisvärd, därav Affordable Microfocus. Så det är det som vi har tagit ut under 2024. Men vi har också då byggt den här fabriken Made in Sweden på ett sätt som har gett oss fantastiska geopolitiska fördelar. Även om pandemin var svår så är ju faktiskt verkligheten sådan att det pågår en massa konstiga handelshinder och tullar, så att ha en röntgenrörsfabrik, alltså en basteknologi likt vi har byggt, är en fantastisk tillgång. Och det ser vi i de förfrågningarna vi får. Så custom made, att bygga rör och använda fabriken, är en geopolitisk fördel för bolaget. Lite grann om värdekedjan. Varför är det viktigt att ha ett bra röntgenrör? Ja, egentligen väldigt kortfattat så använder man röntgen för att skapa en bild av ett objekt. Och då vill man fatta ett beslut på vad man ska göra, om det är bra eller dåligt, eller om man tittar efter speciella detaljer. Och bilden blir aldrig bättre än vad röntgenröret kan generera i form av fokuspunkt. Så vi fokuserar nu på att göra våra rör, men vi är också med att erbjuda en röntgenkälla. Och vi har diskussioner. Röntgenbranschen är väldigt samarbetsvillig i det att man har samarbeten med olika aktörer. Och ju mer vi kan jobba i den här värdekedjan upp till de som har slutapplikationen, desto större värde kan vi åsätta våra röntgenrör som gör skillnad för en viss applikation då. Eftersom vi står i en studio så har jag lite svårt att ta er med till våran fabrik på annat sätt än att faktiskt visa en liten film. Vi se om vi får igång den här. Vi finns i Västra Frölunda, Högsbo, där vi har 600 kvadratmeter, 2 våningsplan. Vi har 13 personer som har ett väldigt bred erfarenhet av olika tekniker, för det är ett väldigt teknikdjup i bolaget. Vi har till exempel, vad ska man säga, alla ugnar ni kan tänka er finns installerade. Det är väldigt teknikintensivt och det är processstyrt. Många detaljer, många komponenter, så det är väldigt viktigt att vi håller koll på de olika detaljerna som tillverkas. För renhet är A och O. Vi lasersvetsar i renrum. Vi har byggt ett klass 7-renrum i våra lokaler så att vi kan producera detaljer med absolut högsta renhet. Och det här är då viktigt när man då ska skapa ett röntgenrör som är beroende av ett djupt vakuum. Och vakuum jobbar vi jättemycket med också. Det här är till exempel en vakuumugn där man då värmebehandlar detaljer under vakuum. Så varje processsteg är viktigt att det sker i snabb anslutning till nästa processsteg. Och här har vi då fördelen av att ha allting under ett tak, Made in Sweden. En vätgasugn till exempel, det är väldigt unikt, men här kan man då tvätta, om man kallar det så, komponenter in i minsta partikel för att ta ut all smuts. Vi har ugnar där vi, som vi säger, bakar våra röntgenrör under värme. Och vi har också glasarbete som är väldigt mycket ett hantverk. Och allt detta har vi lyckats skapa i Göteborg, i Högsbo. Det är helt fantastiskt att ha det här under ett tak. Och när man då har byggt ett rör så har vi också möjligheter att testa dem i dess egentliga miljö. Där vi kan då i oljebad använda olika testsystem för att bränna in rör. Men vi kan också, som vi kommer att se, kunna testa dem i ett naket tillstånd för att verifiera all prestanda. Så vi har egentligen hela kedjan av den utrustning som behövs. Det är inget stort bolag, vi är 13 personer, men med en fantastisk blandning av både human och strukturkapital.
Så för att summera lite då var vi står. Vi har gjort ett genombrott på en växande röntgenmarknad. Och det här, om vi bara tar industriell CT, alltså där man då kanske testar i 3D, producerar detaljer. Det kan vara additiv tillverkning, det kan vara plastgjutning eller andra applikationer. Batteri testas med industriell CT. Den här marknaden kommer att växa från 5 miljarder till 7 miljarder på ett antal år. Så nästan lite drygt 9% växer denna marknaden. Vi och bolagets produkter skulle kunna användas inom andra segment också, men vi fokuserar just nu på NDT där vi har bästa applikationer. Vi har ett erbjudande med både våra mikrofokusprodukter men också det vi kallar för custom made. Och vi har 2 stycken stora kunder, vi har fler kunder än det, men de här stora är egentligen det som bygger våran affär framåt. Så om man summerar lite, vi har en ny kompetens, vi har gjort ett genombrott, vi har en basaffär med god marginal till internationella kunder. Vi har precis förlängt vårt avtal med VJX i ett antal år. Så mycket intressant. Och det finns också en intressant bit att nämna. Det handlar om egentligen vår kund Fisica, där om man pratar defense tech så jobbar de och de här rören som vi tillverkar. Ett sånt här rör kan se ut på det här sättet. De används för applikationer som är icke-förstörande prövning, höghastighetskamera fast med röntgen. Och här ser vi ju också marknadstrender som leder till att den här marknaden kommer att växa stort. Och givetvis nylanseringar. Vi kommer att fortsätta investera och egentligen det som leder till vad man kan förvänta sig ifrån LuxBrite under 2025. Egentligen 4 fokusområden då. Stärka samarbetet med nyckelaktörerna. Vi kommer att expandera vår försäljning globalt. Vi jobbar primärt mot Europa, men som jag sa, röntgenindustrin är väldigt internationell. Så det är mer egentligen hur man bygger systemen som driver vad man har kunderna. Vi kommer att öka vår produktionskapacitet. Inte så att vi inte kan leverera det vi har på order, utan snarare att bygga för framtiden med effektivisering och kanske någon ny ugn. Det behövs alltid en ny ugn. Och sedan fortsätta vår innovationsresa. Vi har utvecklingsprojekt som vi gör i samarbete med våra partners och det ser vi också väldigt mycket fram emot att visa under 2025. Så där stannar jag. Grymt. Tack så mycket Mats för en bra och informativ presentation tycker jag verkligen. Röntgen är inte kanske alltid vad man tänker att röntgen är. Om man tänker, vi pratade precis om tandläkaren, det är kanske det man utsätts först för, men det finns många andra applikationer. För många teknikbolag som presenterar idag här gör ju saker och ting som de flesta kanske inte har interagerat med än. Men röntgen är ju ändå någonting som de flesta känner igen och känner till. Hur mycket utveckling har det skett där egentligen sedan den här tekniken Sedan 100 år sedan, ja. det är 110 år sedan. Jo, på en del. Vi jobbar ju med 2 nya saker egentligen. Det här med kalkkatod. Om man jämför en gammal glödlampa med en glödtråd används i röntgenrör också. Men sen finns det en teknik som kallas för kalkkatod. Då har man inte en glödtråd utan det kan mer jämföras med en LED-lampa. Och här blir det ett teknikskifte och det håller marknaden på att jobba med och vi också. Så det har hänt. Och digitaliseringen den hände kanske för 20 år sedan redan i röntgentekniken. Så, men det är en gammal beprövad teknik som fortfarande används i allra högsta grad. Den är väldigt, väldigt viktig och då har man den här geopolitiska fördelen som vi har att det finns inga sådana här bolag i Sverige. Det finns något ytterligare i Europa. Det finns något i USA. Nästan alla andra ligger i Kina. Hela tekniken har liksom flyttats till Kina och nu har vi tagit tillbaks detta och satt detta i Sverige då.
Och om vi pratar lite, du var inne på geopolitik också och sådär, så kan man ju se att ni har ju, nu nämnde det, ett strategiskt samarbete med Fisica. Det är ju ett försvarsbolag. Ja, precis. Och nu ser vi ju en otrolig upprustning och en inflöde av kapital till försvarsbolag. Kan du berätta lite mer om vad ni gör på det området? Ja, de jobbar med en teknik som heter Flash X-ray. Och det kan användas till lite olika applikationer. Det kan vara civila ändamål som krocktester, bilar, alltså en impact. Man vill se vad händer inne i en struktur. Eller du kan testa flygplansmotorer. Men det finns också väldigt många applikationer inom försvarsindustrin. Alltså hur fungerar skydd mot ammunition och explosioner och liknande. Och där har de en lång historia som bolag. Så vi är ju en absolut väsentlig del av deras verksamhet för att kunna leverera deras system då. Så du ser att det kommer att vara positivt för Luxbrite och Absolut. ändå att det sker ökade investeringar inom den här sektorn? Absolut. Det kommer gynna er. Ja, det kommer att gynna oss. Vi fick in en fråga här på chatten också, så ska jag passa på att gå till den. Säljer ni via distributörer eller har ni dedikerade säljare? Vill du gå in lite mer på hur? Ja, vi Försäljning pratar förstås. lite grann om försäljningen. Det är egentligen så att vi har dedikerade säljare. Det är inte så att man behöver bygga ett distributionsnätverk, för röntgenindustrin är väldigt, det är ett kollektiv där många experter gör olika saker och sen samarbetar man för att bygga systemen. Så det är egentligen inte kanske mer än säg mellan 50 och 100 bolag som du behöver hålla kontakt med och göra affärer med. Så att vi behöver inte bygga ett stort distributionsnätverk utan snarare bygga den interna förmågan att jobba tillsammans med de här bolagen. Fick in en annan fråga också. Någon som säger att de har följt Luxbrite länge. Går det att berätta något mer om det här förlängda samarbetsavtalet med VG X-ray? VG X-ray, ja precis. Vi har jobbat med dem under många år och det här är ju ett väldigt bra avtal för bägge bolagen. Vi tillverkar då specifika röntgenrör, mikrofokusrör som de behöver för sina applikationer. Ja. Och vi får då i ett samarbete också tillgång till att i eget namn sälja röntgenkällor med våra rör i. Och då har vi en fantastisk möjlighet att bygga just de här relationerna med de olika aktörerna i värdekedjan. Så att vi också kan tillsammans med dem bygga nya produkter, nya röntgenrör som tillverkas i Sverige för unika applikationer. Så att det är ett väldigt bra sätt för oss att komma ut i industrin och skapa nya relationer och ökad omsättning. Just det. Ja, det var egentligen all tid som vi hade idag. Vi kanske har tid för en fråga till som jag har ställt till alla de andra talarna, så jag tycker att vi ska ställa den till dig också. Vad finns det för händelser, för triggers här framöver som placerare kan följa i ett nyhetsflöde som skulle kunna vara positiva för er? Ja, det är ju bra att prenumerera på våra PM såklart. Då får man ju informationen direkt. Men det är lite grann som jag sa på en tidigare slide här att vi har ett antal samarbetsprojekt tillsammans med våra kunder. VJX är ett och Fisica är det andra. Det ska man hålla koll på. Det kommer nyheter om det. Sedan så är det ju nyutveckling. Det är nya produkter som kommer att lanseras och även en ökad omsättning. Just det. Så spännande då. Det låter som att det är läge att hålla koll på. Mer av samma vad vi gjorde 2024. 2025 blir mer av allt. Ja, accelerera utvecklingen. Accelerera, låter bra. Jättebra. Tack så mycket Mats. Vi tar en kort paus igen innan det är dags för nästa bolag som är Hydrogen Pro. Så välkomna tillbaka om några minuter.
Välkomna tillbaka! Då är det dags för nästa bolag, vilket är Hydrogen Pro. And we're going to switch to English for this one because we have a presenter flying in all the way from Norway. Martin Tanem Holtet, you are the Chief Financial Officer of Hydrogen Pro, right? Correct. Yes, all right. Well, take it away and I'll be back for the Q&A session afterwards. Okay, great. And thanks a lot for inviting us to present here today. So to kick it off, what is hydrogen? 75% of the mass in the universe is made up of hydrogen. So it's the most abundant element there is. And it's crucial for a wide range of use cases. But the problem with hydrogen is that you cannot just easily extract it. And today, almost all hydrogen is produced with fossil fuels, meaning with natural gas. And this emits a lot of CO2. We need to do something about that now. And our solution is electrolyzers which produce renewable or green hydrogen at scale. We are a global provider and we have a presence in several continents. So why large scale and pressurized? So firstly, we want to reduce the cost of hydrogen and ensure economies of scale. Our technology is well suited for renewable energy production, and it reduces operating and capital expenditures with our pressurized solution. The largest cost to our customers of producing green hydrogen is the electricity bill. And here we have advanced electrode technology that brings down the energy consumption. And lastly, we have no noble metals in our stacks, and including also our electrodes. So Hydrogen Pro, we are serving industrial applications and hard to abate sectors. So we are a focused company where we deliver electrolyzers with advanced electrode technology and a gas separation skid. We are then addressing segments that are hard to abate, where direct electrification is not possible. And we're now delivering to the large ACES hub in Utah, a 220 megawatt plant, where the purpose of that hydrogen is to balance the grid and power to gas, while we also deliver a large project in Germany for decarbonizing steel production in 100 megawatt project called the SALCOS project. Hydrogen Pro has transformed dramatically during the last few years. So we were founded back in 2013. I joined the company just after we were listed some 4 years ago. Then I was employee number 11. So yes, we started back up in 2013, a small environment in Norway with long history and experience from the electrolyzer industry. Then we did the IPO in October 2020. We acquired the company Advanced Surface Plating, which is now rebranded to Hydrogen Pro Denmark with advanced electrode technology. That was closed in early 2021. We were awarded the large ACES order in February 2022. And then we were awarded the large SALCOS order in November 2023. That are some of the highlights of the company. And not the least, we have also then built a manufacturing site in Tianjin, China as well, where we are a 75% owner. So, as you can see on the map, we have our head offices in Norway, in Porsgrunn, and an administration office just outside of Oslo. We have our R&D hub in Denmark with our production line of the electrode technology. We have the manufacturing site in Tianjin, China,
And we have sales offices in Duisburg, Germany, and in Minneapolis in the US. We deliver 2 of the 10 largest projects outside of China on a global context. These will then come online now in 2025. It's the ACES project in Utah, and it's the Salzgitter project now in Salzgitter or Salzgitter in Germany. And I think there are not many OEM players on this graph, so we are among the few that are now actually delivering large-scale projects, which will come online very soon. And as you can see on this, call it illustration, up to the far right, we are placed then among a few other players, being one of the leaders in this industry. I think in totality there are, as stated here, somewhere between 150 to 200 companies, while we are then among, say, 5 to 8 of the larger players that actually have delivered real projects. And we start to see that now also being, call it enabling us to get access to larger customers, and that is very helpful, of course, for us to increase the success rate to be awarded projects going forward. So yes, we have delivered are delivering 2 of the 10 largest projects globally. And on top of that, last week we announced with Andritz that Andritz has been now awarded an engineering study for a 100 megawatt project in Rostock, Germany. The final investment decision is planned for by mid of 2025, and subject to that, the plan is that Andritz will then be given a notice to proceed, and HydrogenPro will then be given the order for supplying our high-pressure alkaline solutions. The hydrogen for this project will be used to connect to the pipeline called the Hydrogen Core Network that will transport hydrogen to other countries in the European region. So the day before Christmas, on the 23rd of December last year, we announced an equity raise of a totality of 140 million kroner. Our existing shareholders, Mitsubishi and Andritz, invested 70 million, while the remaining 70 million is to come from LONGi. That investment is still conditional upon an approval by Chinese authorities, but we expect that now to happen in the second quarter. So with this, we have now 3 large international industrial players backing the company. So we have had a dramatic shift from where we were, say 2-3 years back, when we were sort of mainly owned by private individual owners. These 3 in total will own some 42% of the company. So you might then ask, why are these companies investing now with, call it, the more lackluster development in the share price? I think they see now a future market where hydrogen will play a large role, and they believe in our technology, and not the least, they believe in our business model and in the company. So these partnerships then enable what we call a delivery power on large-scale projects globally. Because what we see is that a large hydrogen project is quite complex, and it involves a lot of different components outside of what HydrogenPro brings to the table. So we deliver what we call sort of core electrolyzer systems and technology, including stack and gas separator skid and our advanced electrodes, while we also then need
balance of plant and EPC as well. So we see that we get a lot of support, and not the least that they have the delivery power our partners have the capabilities and the delivery power to meet then the end users criteria. And we see it now being very beneficial through the ACES order. We got that through Mitsubishi. We get the main projects in Europe with Andritz. We are now in cooperation talks with LONGi with regards to supply chain and manufacturing mainly. And not the least, we are also working with JHK for small and medium-sized projects in Europe, because we also see now an increasing appetite for projects at that size as well. China. China is in a leading position in the energy transition. Last year, China invested more in the renewable space than the US and Europe combined. And if you look at sort of the total spending in the renewable energy compared to oil and gas, it far outweighed. So it's today the spending is far higher now in the renewable space. This benefits the green hydrogen industry because it brings down the electricity cost. We see now much more competitive pricing on electricity from either solar, wind, or hydro. So with then China taking a leading position in the energy transition, which involves a lot of clean technology, or what you can call the fourth industrial revolution. We acknowledge that, HydrogenPro acknowledge that, and we want to partner up with the best in the industry to provide the best solutions in the market. Looking at the total market, it's estimated to, this was from S&P, dated in August last year. Then S&P estimated that the total electrolyzer market would equate to some around 20 gigawatts in total in 25 and 26, or in excess of 50 billion Norwegian kroner. China is by far the largest market, but we still see now significant volumes. And I would like to sort of point out especially Europe with our cooperation with Andritz being maybe the most promising now very short term. But we definitely also see attractive market segments outside of Europe as well. Looking at our sales pipeline, it's large. We have a total pipeline of in excess of $11 billion, 177 projects. So we track this on a quarterly basis. This was what we provided with you when we did the Q4 presentation in late February. So it's the same here. It hasn't changed that much from the fourth quarter presentation to compared to the third quarter presentation, but the maturity of the projects has increased. So we see a larger likelihood, a better likelihood of projects actually materializing and reaching an FID. And that's why we also now are more pessimistic, more optimistic with regards to be awarded projects in 2025 than we were in early 2024. My last slide, just to give a brief financial update. So we ended the last quarter with 70 million in revenues, and the year with close to 200 million in revenues. The EBITDA in the fourth quarter was minus 44, and the year ended with EBITDA of minus 205. So we are still not in a profit-making environment. We still have some way to go, but I want to stress that we have a very strict capital discipline in place. And also this P&L reflects that
we have delivered on some projects that are not necessarily with the highest margins. We are looking into, of course, increasing now the margins, and not the least also increasing the volumes. And our target is to be break even be among the first players in the industry that are break even or are generating money. And I think we have a very good setup with a focused offering, lean operation, and not the least also a very competitive supply chain cost. All right. Thank you, Martin. You mentioned that you're involved in 2 of the world's 10 largest projects in this sector. That's very impressive. Yeah, as I can say, I joined the company 4 years ago. I was employee number 11, and now we're here delivering to 2 of the 10 largest projects globally. Yeah. And that couldn't be, we couldn't have done that without a lot of competent people in the company. Yeah. We have a lot of competent people, and I think we have done a lot of, call it, the right choices with regards to a focused strategy on the technology that actually works. We're not developing a new solution, and I think that's a key message to bring across here. We deliver safe and reliable technology. Right. And on top of that, you managed to secure some really strong industrial backers like Mitsubishi. I assume they contribute beyond capital with access and credibility and their network? Yeah, definitely. We see both, at least Mitsubishi and then also Andritz are developing with the end users, developing projects in the global green hydrogen space. Because I think also our partners see the long-term view here. Yeah. They don't I think, to be fair, blue hydrogen, of course, you see several carbon capture projects now coming up, but we see that as a more of a short-term transition phase. Right. And I think with our partners, they see the longer haul. And fair to say as well, when you invest in an electrolyzer or a green hydrogen project, then you should take on 25, 30 years plus perspective. So then to invest short term, does that make sense with the current pricing you see with the development of renewable energy and then the related reduction in electricity cost? We think it makes sense then to swap to then green hydrogen today. Right. Because I guess a lot of people that are watching this too have seen that there's a lot of the green energy companies that had a rough time on in terms of valuations on the stock markets and so on. But perhaps your point of view then, or the point of view of your current investors, are that's an opportunity to come in at low valuations, because this is a transition that's still going to happen long term. Yeah. No, you're right. And I think also a key comment to make is that HydrogenPro, we deliver large-scale projects. So you should not expect us to publish stock exchange notices with smaller projects. Right. So it's better then to invest in the share and then wait for the large projects to actually be awarded than to try to time it, because we are not like we do not deliver small projects, meaning that we also will, when we deliver, larger projects, it has a significant impact to the company. Right. Yeah. Because even in this market environment then, in December of last year, 2024, you succeeded in setting a private placement of 70 million Norwegian crowns at a premium valuation of 22%. How was that possible? No, I think with our strategic partners, so you mentioned the 70, yes, so it was 70 plus than the 70 now coming from LONGi at the same pricing, and as you mentioned, 22% premium. That tells you that our partners who are involved in this industry see a different value on us than the current segment, market segment. Environment, yeah. Yeah. And the green hydrogen market is expected to grow in the coming years and decades. What do you see as the key drivers of that growth? Yeah, I think first of all, we need to be cost competitive. Towards other forms of energy? Yeah, call it with fossil industry. I think that's the major.
But of course, we do sort of see the market today. There needs some need for public schemes and grants to get to sort of with both the stick and the carrot to get us there. But longer term, we see sort of that the overall trend with all investments in renewable energy will get us there. Yeah. But we see also now, again, as I said, I think we're more mature players in this industry on the end user side, meaning that they have the financial backing as well to actually materialize the projects, and that's a key enabler. All right. Yes. We've almost run out of time. One last question that I ask all the speakers here today. So what are some of the short-term triggers or events for investors to look out for when it comes to your company here in the short term, near term? New contracts. Hopefully we'll get it soon. We announced the project or the engineering study with Anders last week, and have to have new contracts. But on top of that, our focus also on technology and validation, we will keep the market informed as well on our development on that page. Okay, great. Thank you, Martin. Okej, då tar vi en kort paus igen och sen är vi tillbaka med nästa bolag som är Neovici, något så spännande som ett svenskt AI-bolag. Vi ses snart.
Ja, då är det dags att välkomna nästa bolag här framför podiumet. Neovici, som är något så spännande som ett svenskt AI-bolag, eller hur? Tänka sig. Ja, tänka sig. Och bolaget ska presenteras av vd och grundare Jan Berggren. Och jag är tillbaka efter din presentation, så tar vi ett par frågor. Så take it away! Thank you. Jättekul att vara här. Jan Berggren heter jag som sagt och jag ska berätta om Neovici och AI. Vi har ju det redan nu, de som känner till oss har ställt frågor kring vårt senaste förvärv och det kommer vi tillbaka till, men jag vill också berätta om AI. Hur hänger det ihop med, som den här konkreta frågan, vi har fått hårdvara, det vill säga etiketter och skyltar i en livsmedelsbutik, men då kan jag komma till den här. Alla känner till Läkerol. Och den här köpte jag igår, det var lite spännande. I en butik, jag behöver inte säga vilken. Då stod det på hyllan att den här kostar 15 kronor. Så kom jag till kassan och då fick jag betala 19 kronor. Och då frågade expediten varför det är felmärkt. Ja, då fick jag en lång förklaring till varför det var si eller så. Men det är just det här som är nyckeln till de här etiketterna. Som ni ser i bilden här. Att det här priset måste vara rätt. Det finns lagkrav. Det måste vara exakt jag som konsument förväntar mig att det här ska stämma. Så att det är superspännande. Jag betalade med glädje 19 kronor för då fick jag en bra story. Men naturligtvis blir kunderna irriterade om jag som kund och ni som kunder, om ni får betala för mycket. Det var ett exempel, men vi hoppar till ett helikopterperspektiv. Och då kanske man kan få lite vatten här. Sorry. Den här megatrend, det känner ju alla till. Det är ett buzzword, AI. Det intressanta är att det händer väldigt mycket. I Amerika har vi fortfarande Nvidia i centrum. Det är kö på deras senaste chip som heter Blackwell. Det är jättespännande att läsa om dem. Det är dyra saker, men ändå har de en kö och resultatet på bolaget har ni säkert sett. Det händer saker i Asien. DeepSeek chockade ju marknaden. Alibaba, det kommer en ström av applikationer och andra lösningar som inte bara kommer från Europa. Eller Amerika. Europa kommer starkt. Mistral är ett exempel. Det kommer open source, det händer jättemycket. Och en intressant notering. Super, tack. Sen 2022, där ChatGTP, som ni säkert alla har provat, så har market cap ökat för de här bolagen som vi radar upp här med 8 miljarder dollar. Alltså 80 miljarder kronor. Alltså en tredjedel av Ericssons börsvärde har de här ökat i värde. Det händer väldigt mycket. AI-systemen idag, om vi tänker oss, vi kallar det ekosystem, så finns det 3 nivåer. Det är applikationer, det är AI-verktyg, infrastruktur och flera av de här använder vi i vår verksamhet. Men det som är intressant idag, att det kommer en ny stor kategori. Det blir lite roligt, det har ju hetat software as a service. Nu vänder man på det här begreppet och fokuserar på servicen. Och det här säger till exempel Sequoia att ni ser den stora röda, eller under röda så ser ni en cirkel. Och det är enorma värden, inte den här AI-software är väldigt liten jämfört med den här tjänsten. Service as a software. På minnet, för det som är strukit under rött, det är att det här handlar väldigt mycket om back-office, accounting i företagen. Vi pratar om B2B, compliance, customer service och så vidare. Och intressant nog så är vi just i det här spacet. Det är ett vitt fält. Det kommer bli kanske nästa stora grej. Just det här. Lägg det på minnet. Service as a software. Och det här är en bild som Sequoia har tagit fram. Ni ser tydligt den här white spacen. Det är där vi befinner oss redan. Och då tar vi ett annat exempel från ett av de mest kända investmentbolagen i världen, Andreessen Horowitz. A16Z kallar de det sig.
Och man pratar om vertical AI, liksom just de här tjänsterna, alltså service igen. Och de talar också om att bara i Amerika så kommer det fattas 3 miljoner bokförare eller accountants. Och det är ett svart hål, det är inga nya som kommer. Det är ingen 15-åring som tänker jag ska bli en accountant. Utan här behövs det verkligen AI för att kunna få det här att fungera. Ni ser också på det här newsletteret, det rekommenderar att ni läser om ni är intresserade av den här marknaden. Okej, Neovici, vi är AI-pionjärer har vi sagt. Och vi vill bli världsledande inom den här vertikalen, detaljhandel. Vi gick till First North 2 juli förra året. Det har varit ett år av investeringar, tillväxten kommer nu. Vi har 50 medarbetare, Europa, Sydamerika och Asien. Och ibland får vi den frågan, varför fokuserar ni inte på Sverige och Europa? Och det svarar jag att vi har en bra relationer med de företag som vi hittar i Mexiko och Sydostasien. Vi har minst 25% tillväxt. I år kommer vi se att vi kanske överträffar det. Vi har en plattform där alla de här transaktionerna snurrar på som heter Cosmos. Det är vårt flaggskepp. Vad är då Cosmos? Det är alltså den plattformen för att hantera de här tjänsterna. AI-driven automationsplattform för alla digitala processer. Men vi börjar ju där det finns stora eftersatta arbeten. Att göra finansiella flöden som inköpsorder, fakturor, leverans och så vidare. Vi ska komma ihåg att om man tittar globalt så är det bara 10% som är digitalt. Så det finns en bra tillväxtfaktor här. En tillväxtmarknad. Och i den här plattformen så jobbar man både internt och externt samarbete. Man fattar smartare beslut. Cosmos fattar beslut också åt dig. De enkla besluten. Vi sammanflätar data och åtgärder för att få ett bättre resultat. På bonussidan så finns det ju ett ESG-värde. Vi minimerar matsvinn. Vi tar bort eller minimerar fakturafusk. Stora värden går förlorade idag. Miljöaspekterna kan vi prata om en annan gång. Vad innebär då Cosmos? Det blir för våra företag, våra kunder så är det kontaktlösa transaktioner. Det vill säga händerna på ryggen så flödar de här iväg. Vare sig det är order eller fakturer. 98%. Där kan vi säga att vi är marknadsledande. Då pratar vi också om en upplösning på artikelnivå. Vi har koll på alla artiklar i hela flödet. Vi höjer effektiviteten av manuellt arbete. 10x. Väldigt förenklat. Är det 100 människor som jobbar i de här processerna så behövs det bara 10 förstås. Och som ni ser 10%. Det går 10 gånger snabbare. Allting är mycket bättre. Vi minimerar också det som man kallar för kapitalförlust eller ett läckage i form av fraud eller överfakturering eller felaktigheter. Och det brukar uppgå till 1% av omsättningen. I dessa tider är det här med kontroll och spårbarhet extremt viktigt. Compliance, alla företag tycker ju det här är superviktigt. Där får man en 100% i kontroll. Vi kommer till Cosmos-plattformen här. Det är ett modernt gränssnitt. Man kan köra i telefonen eller i paddan eller i en desktop. Ungdomarna idag, de vill ju bara jobba i telefonen. Det har vi redan märkt i de här butikerna. Så att det är en viktig komponent här är att det blir collaborative. Att samarbetet igen. Vi har fantastiska kunder. Vi har en strategi att jobba med de här kunderna och deras leverantörer. Vi har, som ni ser, Telcel, ett företag i Mexiko. Det hanterar ju 80 miljoner abonnenter, men vi hanterar deras processer och ni ser också att det här är ett fokus på retail. Detaljhandeln, Narvesen om ni har varit i Norge, kiosker och ägs av Reitan som också äger 7-Eleven och Pressbyrån i Sverige. Då
har vi paketerat det här vad det gäller detaljhandeln, det vi kallar för retail brain. Att göra de här komplicerade transaktionerna mycket enklare och hjälpa butikspersonalen att bli datadrivna. Vi lanserade det under förra året. Det är en skräddarsydd lösning som nu utvidgas till en standardiserad produkt som vi kan anamma eller sälja till andra företag. I det här finns det också det som börjar bli hett, augmented reality, att den fysiska och digitala världen smälter samman. Då får vi också för vårt företag så blir det bättre inträdesbarriärer och det är lättare för oss att skala. Ska man vara konkret så är det här att vi optimerar beställningar, lagersvinn och vinstmarginaler genom de här algoritmerna vi räknar hela tiden på både inköp och försäljning. Stora kostnadsbesparingar och effektiviseringar i detaljhandeln. Det som är spännande här är att det ligger så rätt i tiden. Vi har ett stort intresse från potentiella kunder, både i Sverige och internationellt. Snabb tillväxtpotential, det är det alla vill höra. Då kommer vi till vårt förvärv som vi gjorde. Vi tillträdde 3 januari i år. Raptech är alltså en ledande aktör inom IoT, hårdvara, detaljhandeln i Norden. Och det som vi tänker igen är ett helhetsperspektiv, att vi har vår mjukvara. Vi behöver anamma den här informationen i butikerna. Det vill säga rätt pris är jätteviktigt. Och även om man vill köra en kampanj, då gäller det att det uppdateras på alla sätt. Och framförallt så förändrar det arbetssättet för butikspersonalen. Och i förlängningen så kan det öppnas dörrar för konsumenterna också. Som ni ser så omsatte Raptech 43 miljoner förra året. Och en liten vinst. Vi förväntar oss en ökad lönsamhet under 2024 har passerat, men 2025 så är det en betydande tillväxt även för Raptech. Och det är synergier för försäljning och kostnadseffektivitet för vår del. Då får vi en helhetserbjudande för uppdaterade realtidssystem för butiken. Det blir en ännu bättre konkurrens för oss. Vi integrerar vår mjukvara och de här avancerade prisberäkningarna, kampanjer och annat som jag nyss sa. Kombinera med Raptechs hårdvara så att vi kan alltid ha rätt pris i butiken. Det är inte bara priset, det finns ju lagkrav på att det ska stå vissa saker på artikelnivå igen. Så vi ser att vi ligger långt framme här och det här tror vi kan revolutionera detaljhandeln. Och vi ser oss i Sverige som en ledande aktör och som jag sa nyss då, att det handlar om internationell expansion också. Så lite bilder på det. Augmented reality, som jag sa nyss, då kan man alltså se, man behöver ingen utbildning, vem som helst nästan. Till och med jag kan gå in i en butik och börja jobba och få direktiv från telefonen, den här hjärnan som räknar ut saken. Butikshjärnan som vi kallar den på svenska. Och det finns alltid rätt pris, rätt information i de här etiketterna. Så att det är en otroligt spännande framtid som vi har. Under 2024, om vi pratar om Neovici, då har vi investerat, som jag sa inledningsvis, att vi verkligen investerar för framtiden. Vi ökade omsättningen lite, knappt 6%. ARR ökade väldigt mycket. Det är vi tacksamma för. Bruttoresultatet ligger kvar på ökade lite grann, men det ligger kvar på en hög nivå. Och EBITDA, det visar ju att vi satsar på expansion och tillväxt. Det kostar pengar att växa. Kassaflödet blev också bättre under förra året, men det som är intressant är ju i år. Vad händer i år? Jag tänker ju att vi kommer att omsätta över 100 miljoner kunder. Med Raptech har vi faktiskt redan nu fått in 1000 nya direktkunder. Så att koncernen gör ju ett stort hopp i vad gäller omsättning och även lönsamhetsmässigt. Dynamisk prissättning är ju det som är
klon i det här. Att det blir dels behöver man inte byta papperslappar, det är en besparing direkt i stora butiker. Och dels framförallt så är det just det här med dynamisk prissättning, expresskampanjer. Man pratar om ha en kampanj, en prissättning på 1 timme. Den här kanske ska kosta 10 kronor bara ikväll. Och vi tittar vidare, om vi tittar framåt, så har vi fler strategiska förvärv kan bli aktuella under året. Vi har ju en efterlängtad nivå på lönsamheten, positivt kassaflöde. Det är vårt mål under 2025. Så om vi sammanfattar det hela. Vi ser förra årets börsintroduktion som ett startskott på vår tillväxtresa. Vi har igen då investerat väldigt mycket, både resurser och tid och utveckling. Vårt fokus ligger verkligen nu på detaljhandel, mer AI och att företagen, det vill säga butikerna i det här fallet, anammar det här med datadrivna beslut. Det går så fort idag så man måste verkligen ha hjälp av datorerna. Och det är det vi ser, att trenden är supertydlig. Service as software, kom ihåg det igen. Vi lanserar på bred front Retail Brain med de kunder vi har i Sverige men också internationellt. Så vi har lagt grunden för en stabil fortsatt tillväxt. Och vi har ett kaxigt mål att vi vill bli erkända som bäst i världen inom den här vertikalen. Redan nu ser vi att det är ett paradigmskifte i detaljhandeln i Norden. I många avseenden ligger vi långt fram. Men det är en konkurrens också från omvärlden så att det gäller att fortsätta springa. Så. Superspännande. Tack Jan. Och drick lite vatten om du behöver. Jag tycker att det här är ju verkligen cutting edge. Jag menar, du refererar i den här presentationen till några av världens erkänt smartaste techinvesterare, nämligen de i Silicon Valley på Sequoia och Andreessen Horowitz. Och jag såg i nyhetsbrevet och noterade att det här var från januari 2025 så de då identifierade det här med vertical AI. Är det lite samma sak som AI-agenter eller vad är skillnaden? Det är just det här med accounting, då är det specifikt för varje vertikal. Eller ett byggbolag har sina behov, ett detaljhandelsföretag har sina behov, men det är ändå 80% samma. Just det. Och det de har inte identifierat, just de här i Amerika, 3 miljoner accountants och inga nya söker sig dit. De har insett att en 15-åring idag, han vill inte sitta och hålla på med papper om 5 år. Nej. Så att, och de är tidiga på Amerika och hittar de här trenderna. Just det. Men för det är ju just det som de nämnde där i det där nyhetsbrevet, att det handlar om att hitta specifika applikationer. Det är nästa då inom AI-trenden. Och att det inte går att lösa med massprodukter för hela marknaden, utan det är så specifika lösningar som behövs för de här branscherna. Vill du gå in lite mer på detaljhandeln då, som är den branschen som ni är verksamma inom? Precis. Det är ju tydliga vertikaler och tydliga behov som skiljer sig från vertikal till vertikal. Och vi har ju valt att satsa rejält på detaljhandeln. Och där är det ju snabba transaktionsflöden, det är färskvaror till stor del. Det finns en datumproblematik. Det är också en lågmarginalbransch, om vi tar livsmedelsdetaljhandeln. Att där behöver man verkligen ha koll på transaktioner och det är ett samhällsproblem det här med matsvinn. Just det. Man slänger väldigt mycket mat och det vill vi också minimera, vilket vi hela tiden räknar vi vad som är bäst, vad som går åt nu. Till exempel tacofredag, hela Sverige har lärt mig. Det gäller att man höjer priset på torsdagen. Ja, man kan också sänka priset. Ja. Man kan för också att få in folk i butiken. Ja. Precis. Och man kan inte jobba liksom på dagnivå ens. Det handlar om timmar. Det gäller att få ett flöde hela tiden att fungera. Så att det där är tacksamt för oss för att det är just de här kraven. De är extrema. Det är lagkrav och idag får du inte ens slänga kött som har gått ut
utan ta bort förpackningen. Det är jättekrånglig hantering. Så det är många parametrar som gör att detaljhandeln är extremt spännande för oss. Så planen är då alltså att bli världsbäst, som du sa där, inom en specifik vertikal, och den är detaljhandeln. Och det här ska ske då bland annat genom organisk tillväxt men också genom förvärv. Men jag såg ju på sliden där du visade era kunder att det här är inte liksom ett förhoppningsbolag där ni håller på att bygga någonting för framtiden, utan ni gör redan det här idag för stora kunder som ICA. Flaggskeppet i Sverige, ja, ICA, och vi inbillar oss att vi redan är världsbäst. Nu gäller det att få ut Cosmos-applikationen och plattformen ut i världen. Och de här, precis som du säger, så är vi har ett försprång, vi har betalande kunder och vi har tjänster och vi levererar de här 98%. Det är inte science fiction, utan det är här och nu. Ja, superspännande Jan. Det var all tid som vi har här idag. Vi ska ta en kort paus igen innan det är dags för nästa bolag som är Zoomability. Så välkomna tillbaka igen om ett par minuter.
Då är vi tillbaka och vi har med oss nästa bolag här på scen, Zoomability, som är noterat på Spotlight och har en helt världsförändrande produkt för sin målgrupp. Bolaget ska presenteras av vd Per-Johan Fager som kom hit med lite sent tåg, så vi hoppas att du har hunnit hämta andan lite i alla fall. Välkommen, scenen är din och vi ses för Q&A efteråt. Yes. Okay. Ja, tack så mycket Joakim och välkomna allihopa till Zoomability. En värld där vi sätter leenden på våra kunders läppar. Det är inte alla bolag som gör det kanske, men vi gör det. Med vår Zoom Uphill som ni ser där. Jag kommer inte gå in så mycket på produkten som så, men kan se på vilken marknad vi adresserar. Och det är ju de som är rullstolsburna. Och det är ungefär 65 miljoner enligt WHO som är det i världen. Så det är en ganska stor marknad. Och få av dem kan inte få riktig frihet. De är ofta bundna till vanliga asfalterade vägar eller in i städer och så. Men Zoom hjälper till med det. Kommer bort ifrån det. Totalt då är marknaden som ni ser här på bilden cirka 55,3 miljarder US-dollar 2025 och växer ganska kraftigt som ni ser till ungefär 10% per år framöver. Så vi har lite grann att bita i. Och vad vi använder då det är vår Zoom här och det är en patenterad produkt. En helt unik produkt på många sätt och vis. Och framförallt är det chassit som är patenterat som gör att den tar sig fram i terräng. Skog, stigar, snö, sand och så vidare. Allt i kontakt med hjulen i marken och en skön resa för de som kör också. Vi har också ett designpatent på det hela som vi skyddar då vår design på det hela med den typ av styre vi har, stol, hur hjulen är konstruerade och sådana saker. Så att vi har ganska bra protection då, både i EU, USA och i Japan som ni ser av flaggorna nedanför där. Sen är det viktigt också när vi har en elrullstol att det är regulatoriska kraven är uppfyllda. Och det har vi då fullt ut i Europa med MDR 2017 745 då och EN 12184. Så det är på banan. Sen jobbar vi i USA också mot att få FDA-godkännande som vi räknar med att kunna få någon gång senare i år då, framöver. Men även om vi har en jättebra produkt och en stor marknad så har vi också konkurrenter naturligtvis. Här är några av de som finns. Och det som karaktäriserar dem framförallt är att de är mycket större och klumpigare. Flera av de här är inte klassade som elrullstolar heller. De i mitten till exempel inte det. Men den bandvagnen ni ser till längst till vänster, Action Tracture, är klassad i USA enligt FDA som ett medicinstekniskt hjälpmedel. Och den till höger är en Sunrise X8 som också är klassad som elrullstol då. Men som ni ser av bilderna så är de ganska olika en Zoom Uphill då, som vår produkt heter. Ja, här har ni några av våra användare med ett leende på sina läppar. Och längst upp till vänster är det Maud som kör ute på Hindens rev. Hon fick låna en Zoom av Fritidsbanken i Karlstad och kunde uppfylla en dröm hon hade att ta sig ut på Hindens rev. Och Hindens rev, för er som inte vet, det är en landtunga som går ut från Vänern rakt norrut. Som är 5 kilometer lång ungefär och 100 meter bred. Och ganska svårframkomlig för en elrullstol naturligtvis. Men Zoomen tog sig fram, Maud tog sig fram och kom längst ut och kunde blicka ut norrut över Vänern. Fantastiskt. Bilden ner till vänster har ni Ivana Brown, en av våra amerikanska kunder som fick sin rullstol av en välgörenhetsfond i USA som gav ut sådana till krigsveteraner. Men den här bilden är från Shetlandsöarna där hon är född. Hon flög över med sin Zoom då från Kalifornien till Shetlandsöarna och upplevde sin gamla hembygd då för första gången som hon blev skadad. Det var en enormt fin upplevelse. Hon skickade massor med bilder till oss. Och till höger har ni Patrick Meyer. Det är vår schweiziska distributör faktiskt. Han är också rullstolsburen och tycker det här är helt enormt att kunna komma ut på det här viset. Som man aldrig har kunnat gjort tidigare. Så den skänker verkligen glädje åt våra användare och fyller en stor uppgift för att få dem att få ett bättre, mer inkluderande liv. Men ser man på marknaden för
fordon då. Framförallt så kan man dela upp det på det här viset som ni ser. Längst upp till vänster har ni då de traditionella elrullstolarna från Permobil, Invacare och Sunrise. Och de här säljer ju för många miljarder. Totalt sett har det väl, de där tre, en 15 miljarder kronor ungefär som de säljer för i världen. Ner till vänster har ni de som går med direct sales bara och inte för limited mobility. Cake och Vessla, 2 svenska företag som satsades mycket på här i landet. Tyvärr så har bägge gått i konkurs. Det gjorde de i februari 2024. Och i Cake investerade man innan dess ungefär 1,2 miljarder och i Vessla mer än 200 miljoner. En bråkdel av vad man har investerat i Somability kan jag säga. Och vi har inte gått i konkurs och tänker inte göra det heller. Sen har ni en annan bit där som är rental services och full mobility. Det är elsparkcyklarna. Där går de sådär. Bolt tog in 1,2 miljarder i riskkapital bara för något år sedan, eller ett par år sedan. Och de andra går väl hyfsat. Somability, vi är 2 kvadranter här och emellan 2 här. Så vi kan både vara på elrullstolsmarknaden som så, och vi kan också vara i rental service. Och även för de som har full mobility. För Sommen tycker alla är roligt att köra. Det märkte vi nu senast när vi hade en liten visning i Västerås. Där vi några testade hela och som inte var rullstolsburna. Men alla hade det berömda leendet på sina läppar. Ja, vi har en ganska stor marknadsnärvaro som vi byggt upp genom åren. Och här ser ni då på kartan att vi har allt från i USA, på många ställen, Europa, Island, Australien och i Hongkong. Och det här är väldigt viktigt för oss nu för framtiden, som ni kommer få märka när jag fortsätter min presentation här. Europa ser ut så här förresten när vi förstorar upp den här gyttret som var på vänstra bilden. Och vi har också i Spanien faktiskt några andra länder som vi har zoomar men inte kontrakterade distributörer. Det här är det sätt vi har jobbat på i Somability senaste åren, eller sen start egentligen, 2011 när bolaget grundades. Det är en traditionell affärsmodell. Problemet med den kräver kapital. Har vi haft kapital hade det inte varit någon problem alls att utveckla det här bolaget och vara i en helt annan position än vad det är idag. Men som ni ser där, det kostar pengar att utveckla. Inköp framförallt en jättestor post. Produktion, marknadsföring och försäljning. Och sen kan det bli lite grann kvar där ute till höger. Men det går inte in i kassaskåpet. Det går tillbaka till inköp igen. För att kunna växa måste man köpa in insatsvaror långt i förväg. Så att pengar kan inte delas ut till aktieägare eller göras något annat med, utan det måste inköp igen för att kunna fortsätta att producera överhuvudtaget. Och det har varit ett problem. Men nu, sedan 2025 kan vi säga, så har vi ändrat vår affärsmodell betydligt. Som ni ser på bilden där så har vi bara en pengapåse och det läggs på marknadsföring. Och Somability kommer att fokusera här i Sverige då på övergripande management, marknadsföring i hela världen, lägre kostnadsmassa och snabbare tillväxt leder det till i sådana fall. Vi behöver inte lika mycket pengar för att växa. Och det här beror i stor del på att vi har ett joint venture i Kina som vi grundade då i augusti 2024. De tar kostnaden då för produktion, produktutveckling och säljer också i Kina och i Sydkorea. Så det är helt annorlunda än tidigare. Våra distributörer och återförsäljare kan vi då här från Sverige fokusera på. Och de tar i sin tur hand om den lokala marknadsföringen och försäljningen. Så att den här bilden till höger gör att pengarna kommer gå ner i kassaskåpet istället. Eller delas ut till aktieägare framöver, förhoppningsvis. Jag har lite grann av vårt giv i Kina då. Och det vet nu fram en ny Zoom, en helt annan generation av Zoom Uphill. Den vi säljer idag är egentligen 3:e generationen av den ursprungliga produkten. Men det här blir en 2.0. Och vi har jobbat hårt nu med kontraktering, överföring av vår BOM, Bill of Material, ritningar har skett och så vidare. Och det är ganska mycket jobb, det tror jag inte alla förstår, men det här är ingen enkel produkt fast den ser ganska enkel ut faktiskt. Vi har tagit nya beslut om vilka motorer vi ska ha, batterier, elsystem, manöverpanel och så vidare. För att göra den modern och ta tillvara på den moderna teknologi som finns, som vi inte har i den gamla Zoomen då. Och för en vecka sedan då var en delegation där över från oss och kollade upp allting och styrde upp lite mera då, med 3 personer. Och besökte vissa underleverantörer också, nya komponenter. Så att
Det är ett stort jobb man har gjort där och de är hemma nu allihopa. Så att nu kör vi igång för fullt där borta och ska bygga ihop och sätta ihop det till en helt ny Zoom 2.0. Sen kommer också vårt give att marknadsföra i Kina. Och fokus kommer där vara på äventyr och turism i första hand och inte på traditionella elrullstolsmarknaden. Och den har vissa fördelar då på den här äventyr- och turistmarknaden också, för den just är eldriven, tystgående och utan behov av speciellt byggda vägar. På bilden till vänster där kan ni se då hur existerande adventure park ser ut i Kina. Det är breda grusvägar eller jordvägar och man kör då med eldrivna ATVs. Men med Zoom-appbil kan man köra som till höger där. Vilket i och för sig inte är en bild från Kina utan från Höganäs som har köpt in på en Zoom-appbil som de lånar ut till sina medborgare. Ja, det blir inte se om där köra inte, vet ni ändå. Det här är en liten bild då som visar vår berg- och dalbana som mobility haft. Det började väldigt bra 2011 och sen upp till 2014 kan vi säga så steg omsättningen hela tiden. Sen märkte man att det gick inte att växa mer. Man hade inte pengar helt enkelt. Och försäljningen gick ner drastiskt. Jag kom in i bilden då 2018 och skulle reda upp det här då på något sätt. Det gick hyfsat 2018, men då hade vi en del extra order eller backorder som vi producerade. Så att lönsamheten var ingen vidare, men vi sålde en hel del utav det som var på backorders då. 2019 fick vi en liten rebound på det hela vad det gäller försäljningen, men ändå en väldigt bra fart på bolaget som vi tänkte då vi skulle lyfta det till nya höjder. Och det gick upp 2020 trots då covid-pandemin. Men det var också en överlapp från 2019, den försäljningen 2020. Sen gick det hackade fram lite grann under den här tiden mellan 2020 och 2024. Men som ni alla vet så hade vi covid-19 från 20 till 23 eller 22. Ukraina-kriget, inflation, stigande räntor. Vilket gjorde att vi hade väldigt svårt att få in kapital för att kunna använda den här traditionella affärsmodellen som jag visade tidigare som vi jobbade efter. Men som sagt, nu har vi ändrat det till 2025 och de här siffrorna till höger där, det är inte mina estimat eller Zoomabilitys estimat. Det är Analyst Group som har gjort de här estimaten att vi ska sälja så mycket. Och de har ingen annan information än vad ni andra har som ser på det här, alltså ingen insiderinformation överhuvudtaget. Men de väger i alla fall den här nya affärsmodellen och så vi ska jobba framöver till den här typen av försäljning framöver 2025-2026. Jag kan säga att jag tycker det här är lågt. Väldigt lågt. Men vi får se vem som får rätt. Och även om Analyst Group skulle få rätt så är det ganska bra ändå tycker jag. Så här kan ni se lite grann den skumpiga vägen som Zoomen har åkt genom åren. Och den tar sig fram ganska bra trots allt. Just beroende på sin konstruktion, patenterade chassi och så vidare. Och den speciella design den har som gör en låg tyngdpunkt och tar sig fram över stock och sten och framförallt sten här som ni ser. Så att man ska köra en Zoom för att verkligen uppleva och förstå vad det är för någonting. Som sagt, det gör våra kunder och de som testar den och de kommer tillbaka med ett stort leende på läpparna. Se där går bra att åka också. Och på en sned sandstrand för att öka frihet då. Och sen kör vi vidare ut i världen har vi tänkt. Och sprider frihet till våra användare. Ja, det var väl i stort sett det jag hade på hjärtat nu i alla fall. Superspännande, du kan lämna det Ja, där. jag tänkte bara klicka fram, jag hade klickat bak några gånger av misstag. Ja. Tror jag. Nej. Ja. Ingen fara, du Skitsamma. kan låta det vara där. Låt det vara där. Låt oss fokusera på dig istället. Jag tycker att det här är så himla fin produkt och jag känner ju till den lite sen tidigare eftersom du har varit med i TX-podden som jag programleder. Vill du ändå bara förklara lite hur marknaden fungerar här för folk? Alltså, och det är ju ganska många som spenderar stora pengar på till exempel att handikappanpassa bilar så att de kan köra och så vidare. Och då är det här ändå en mindre investering. Så hur ser finansieringen ut? Ja, det här är ju i olika länder och reglerat då. Det är ett medicinskt-tekniskt hjälpmedel och det finns alltså vissa regler. Och man får i vissa länder då det fritt ifall de myndigheterna tillåter det. Och det gör man inte i alla länder. I Sverige har vi haft väldiga problem med det här tyvärr. Därför att det här räknas som fritidshjälpmedel. Och fritidshjälpmedel är inte kostnadsfria i Sverige. Ändå har vi fått det utskrivna utav vissa hjälpmedelscentraler ändå, för det finns så stort behov. Om man bor på ett sådant ställe där man absolut inte kan
använda någon annan utrustning, då elrullstol. Men är den dörren stängd eller tror du att det finns någon Den är möjlighet? inte stängd, va? Men den är jobbig att öppna och vi har inte haft resurser att bearbeta den på det sätt vi borde göra egentligen. Vi började med det 2018-19, ganska mycket faktiskt, men sen kom det annat emellan helt enkelt. Ser reglerna ut annorlunda utomlands? Finns det andra marknader? Det är ungefär likadant. Va? Men i USA är det annorlunda. Det finns det välgörenhetsfonder som då kan köpa in och dela ut. Likaså i States Parks i USA, där finns som får medel också från frivilliga, då, från donationer och sånt som kan köpa in saker för att öka tillgängligheten för rullstolsburna. Och det jobbar vi mycket med nu och det tror vi blir en stor marknad framöver. Sen om vi får FDA-godkännande i USA, då kommer vi också kunna få via försäkringsbolag och vissa sjukvårdsorganisationer också. Just det. Så att det är två saker då, primära saker som jag tar med mig från den här presentationen som ni jobbar på. Dels är det här joint venturet i Kina som gör att ni kan producera utan att binda upp lika mycket kapital och få ner kostnaderna. Och det andra är att ni vill öka försäljningsinsatserna och bearbeta vissa specifika vertikaler eller grupper som ni tror som skulle kunna verkligen lyfta försäljningen. Just det, och den stora skillnaden också med den här nya affärsmodellen är att vi kan hjälpa våra distributörer som vi har då i 18 länder. Mycket bättre. Idag är det nästan som man skäms när man tänker på hur dåliga vi är på att hjälpa dem. Ja. Men nu kommer fokus att vara på marknadsföring helt och hållet. Och det innebär att vi kommer att ge dem bättre material, vi kommer att hjälpa dem med elektronisk marknadsföring, vi kommer att hjälpa dem med mässor och utställningar och så vidare. Och där kommer vi vara med också och hjälpa till. Och vi kommer att få bättre skjuts på det överhuvudtaget. Va? För idag är det mycket att upp till dem. Varsågod, här får ni sälja. Gör vad ni kan. Och det är inget bra sätt att jobba. Det första gången som jag såg vissa av de här videorna, och de är ju verkligen inspirerade också när man ser hur användarna kan använda det här. Det jag kommer att tänka på rent spontant är ju liksom fjällvandringar eller uppe i Alperna eller någonting. Finns det turistindustrin, skulle de kunna satsa på det här i sina anläggningar för att just nå målgruppen funktionshindrade eller funktionsvarierande? Absolut. Jag var lite sen här idag, tyvärr. Tåget var sent också. Det var inte bara mitt fel. Därför jag satt i ett möte med Vemdalen och Skistar och några till för att diskutera en evenemang vi kommer att ha med just funktionsnedsatta personer med funktionsvariationer då, som vi ska ha ett event där i början på april. Ja, precis. Och med handikapp-OS och alla sådana här precis. olika evenemang som samlar just den målgruppen. Exakt, och där har vi då i Cortina, vår italienska distributör som har sålt zoomar då till Cortina som ska vara där. Och de har hyrt ut över sommaren extra många också och de kommer förmodligen köpa in ännu fler nu till 2026. Va? Men det är ett extra år dit, va? Men ändå. Så att det här är en jätteviktig marknad du pratar om. Va? Ja. Så att vi är väldigt breda i vår kundkrets och vår marknadsföring också. Va? Just det här med Adventures Parks, events, fjällanläggningar och allting och sen privatpersoner som då kan antingen köpa det själv eller få det via hjälpmedelscentraler. Ja, superintressant. Jag skulle kunna prata med dig jättelänge om det här och för de som är intresserade så har vi haft ett längre samtal i TX-podden också som folk kan lyssna på. En sista fråga som vi hinner med dock idag då. Jag har ställt den här frågan till alla talare tidigare. Vad för placerare, vad är det för triggers, vad är det för events som man ska titta här under 2025 som verkligen skulle kunna förändra saker och ting för er i nyhetsflödet? Ja, det är ju en mycket väsentlig fråga för det första. Va? Och det är naturligtvis att vi kommer kunna marknadsföra och börja växa nu också. Först hade vi alltså händerna bakbundna i för lite kapital. Får vi in det kapital vi vill ha nu som inte är så mycket, då kommer vi kunna fokusera väldigt hårt på marknadsföringen och sen sköter vårt giv hand om utveckling, produktion som vi bara plockar in, zoomar därifrån och levererar ut till hela världen. Så det är en väldigt bra triggers där med både hur vi marknadsför och hur vi producerar. Ja, så det kan man se efter då när ni drar igång den satsningen. Tack så hemskt mycket PJ. Vi tar en kort paus igen här och sen är det dags för nästa bolag som är Polite. Så välkomna tillbaka om några minuter. Tack.
Välkomna tillbaka! Då är det dags att välkomna nästa bolag upp på scen, vilket är Polite som är noterat på Oslobörsen. And we're going to switch to English and welcome CFO Joakim Bredahl. The stage is yours. Thank you, Joachim, and excellent name you have. Thank you so much, and thank you to Analyst Group for inviting us to present today. My name is Joakim Bredahl, as said. I've been the CFO in Polite for almost half a year, so I'm looking forward to presenting the company to you today. Now, we are a tunable optics company, and I will go into that, what that means. But I think it's important to keep in mind during this presentation, because I'm keeping it on quite a high level, that I'm doing an introduction to the company. We work in several markets, one of which is the AR and MR glasses. And then we work in several other markets. We have the AR MR glasses, we have the general consumer electronics market, and we have the industrial market. Now I'm going to focus on one of these markets today because that's just easier to follow. So I'm going to focus on the AR and MR market. Now if we look at what tunable optics means, now we'll get back into that because it's quite a specific field. But one of the trends that we follow on a regular basis, and one that sort of lifts our technology up, is the rise in use cases coming from the world of AI. So you have consumers expecting quicker and faster information, and you also have now what AI has been so far is actually been generating content based on text prompts. Now, this is moving, so it's not only text prompts, and it's moving into more sensory input, which means vision, and it means hearing. We obviously, as an optics company, we focus on the vision part. So the AR world needs vision. It needs clear and it needs quick vision. And if it doesn't get those clear and high quality images, it will fail to deliver on the promise. Now, the human brain, because we are users, and these are end users that will use this, the human brain receives signals from the human eye, and that works extremely quick. The problem for an AI brain is that it doesn't receive images from the human eye, it receives images through a camera. And that means the camera is a barrier, and that's where we come in. So if we look into this camera, just to explain a bit about for those who don't know, a bit about the value chain, you have the OEMs, the original equipment manufacturers, who are the big brand names. They make the devices, and then they decide on all the tech and they design the devices, but then they set out to specialists the production of different parts that go into the devices. The camera is made by a camera module manufacturer, and they get the design requirements from the OEMs. They get told, you need to fit this camera module into this design. That means it needs to look exactly like this, and this is the tech you're using. This value chain makes a lot of sense. The device OEMs, they have a multitude of design factors to take into consideration, whilst the camera module manufacturers, they are very specialized. But the thing is, in order to get those high quality images really fast, you need autofocus. You can't. You can work with fixed focus for a certain amount of time, but it will limit the use cases for your device. Now, if you take the glasses as an example, it needs to focus as quick as the human eye does, and that's why you need to make sure you have an autofocus capability that takes up little space and uses very little power, because there's limited amount of, if you look at the glasses on the slide here, there's very limited amount of battery capacity in these wearables. So obviously,
poLight has the solution. Otherwise, I wouldn't be talking about this. And this is through our tunable optics. We have developed an autofocus lens called the T-lens. It replicates the way the human eye focuses, and we call it the human eye experience. It takes up very little space. It's actually the lens itself is the size of the tip of a pen. It works at ultra high speed, 1 millisecond or less. It takes up almost no power, and you also have resistance to thermal changes and to the posture, so which way you tilt. And these capabilities is the reason why the T-lens has been positioned over the last few years for concentration into many of the major OEMs AR and MR glasses that are coming, the next gen glasses that are coming. And that's also why our business development team is using its capacity and its competence to build a pipeline of tier 1 and 2 customers, and we're in discussion with a multitude of tier 1 and tier 2 OEMs to position our technology in. And well, this is all things to come, but it's also why we've already had a substantial number of design wins and mass production in several segments, both in the AR, MR market, but also in several other markets. And if you look at what do we actually deliver, we deliver a small component into hardware. So if that component doesn't deliver to the entire value chain, we need to work with the OEMs, we need to work with the camera module manufacturers, and we need to make sure that our delivery, our product is as good as it can be. So we work across this whole value chain in order to get this technology going. So that's why I came up with the tagline for this this little talk. If you believe in the vision tech, you have to believe in poLight. And that's the belief that we get from the prospects that we're talking to. Okay, so that's a bit of our raison d'être. If we look at the company itself, we're a global player in the tunable optics. It means that we have presence in all the major markets that are relevant to our technology. We've been around for. We have headquarters in Norway, and we've been around for 20 years actually this year. That sounds like a very long time to deliver a technology, but actually we operated more or less as a deep tech company for the first 15 of those 20 years. And the first, after we listed on the Oslo Stock Exchange in 2018, the first commercial launch into a product came in January 2020. So the last 5 years have been our commercial phase, where we've been building cases. So since then, we've delivered into a number of devices, 28 design wins and mass production, into several applications. You see pictures of some of them up on the right side of the slide here, and that little blinking thing on the left of that section, that's our T-lens. We have 50 people globally, many vision or optical engineers, and many work with business development and customer development. And you see at the bottom here, we call it the unmatched technical characteristics of our product. It's proprietary tech. We developed it ourselves. It's patented. We have 22 patent families, and we're still getting more. Okay, so if we turn a bit to, I've talked about the AR and MR market. This is, if we look at these numbers, this is sort of why that market is interesting for us. It's an emerging technology, which means that we can argue and we can build our way into that technology as it is developing.
And also the growth rates, projected growth rates for that market are very attractive. But you have also a multitude of other markets, the automotive markets, the cameras in cars, mostly facing inward actually, and the laptop market, which means the cameras that are the web cameras that are embedded into the laptops, and the smartphone market, which are more mature markets. But if we get a small market size into those markets, that means quite a lot for our revenue. So where can we grow, and why do we choose the paths we do? Well, a classic way to look at growth is you can either grow through developing your product portfolio, or you can grow into new verticals, new markets. So in this graph, I've tried to display how the different verticals fit into our that kind of thinking. If we look in the bottom left corner, you can see these we had deliveries into all these kinds of products: wearables, barcode readers, so as an industrial use, and mobile phones. We delivered into a selfie camera in 2023. Now, if you look at the top left, where we see the AR/MR market and the laptop market, the webcam into laptop market, which is a new vertical for us that we're working hard on massaging, but we can deliver to that with existing products. On the right side, we see a development into new products for the back camera on the telephone. That's on the smartphone. That's why the smartphone is in two places. We need to develop a larger T-lens. Then our lens is actually too small. And for the AR/MR market, we also have a display solution called the T-Wedge, which is based on the same technology platform, but it works in a different way. I can explain quickly how the technology works, actually, why we call it a tunable optics. And if we look at the way the human eye works, it's surrounded by muscles that press on the lens and it shapes it to focus. So this is what we do too. We have polymer in the middle, sandwiched between glass membranes. And when we apply voltage to the top level, it bends the polymer spherically so that it can focus quickly. And that's the gist of the functionality, but it's taken 15 years of research to get there. But that also means that we can deliver it in a along all these qualities that I've been talking about. Okay, so if we look at 2024, how did that pan out for us? Well, it's quite clear if you look at the top line for 2024, just under 10 million NOK, that we are not into any of the volume markets yet. We're working. That's our target. That's what we're working towards. But we have delivered into 28 applications that are in a smaller volume market. Goes through the same scrutiny process of quality control, and we need to deliver on the same along the same lines, but it's just not the same volumes. But if you lend your eye to last year's 2023's revenues, you see a trace of it, because there we actually delivered over 100,000 lenses into the mobile phone called the Meizu 20 Infinity, which is a Chinese mobile phone, high-end phone that we delivered into. So you see traces of what it can mean for our revenue to start getting some of these volume devices in. If we shift our eyes to the balance sheet, you see there are two things that stand out. There's the cash. We had at the end of 2024, we had around 165 million NOK in cash, and we had an inventory of over 60 million, which means we are quite well prepared for a ramp up. And this is important when we are in dialogues with OEMs to show that we actually can deliver the lenses they're looking for. So
Obviously, the finance part of our reporting is a bit dreary to look at because the numbers are quite low still, and it doesn't give an indication as to the progress we're making. So that's why we also, every quarter, when we report, we show this funnel of customer projects and how they're working towards a design win. So we start in the different proof of concept phases and move into the design win phase in the end. And the numbers in brackets are the end of 2023. So that means if you look at that final number on the left there, 28 versus 15, that's a better reflection of what we actually did in 2024, and we've actually delivered quite well. And we're happy with the results we got in 2024, although that's not reflected in the financials. So to sum up, it's been a lot of information for you. The key points, the key takeaways you need to look at. The future of AI is based, amongst other things, on visuals, but it's going to be key for the coming years. And poLight, with its T-Lens technology, holds the key to unlock the visuals that can work for AI. Otherwise, it's going to fail on delivering that promise. We've already had success with design wins in key segments. You see some of the products on the right side of the slide here that we're in. There's lots of barcode readers, there's some AR, MR glasses, there's a mobile phone, there's a web camera, there's different kinds of wearables. All these by quite significant brands that have qualified and went with poLight technology. And we've been through this phase now of all these design wins, which means that we are ready for the next phase of going into the tier 1 projects. We have an experienced management team that have a long competence within building companies, within manufacturing, within development of technology, and we have a very attractive workplace for optical engineers, which is evident in both our global presence, but also the fact that we have 14 nationalities working in the company with 50 people, and we have 6 nationalities in our headquarters in Norway alone. With that, I hope that I've sort of piqued your interest a bit about poLight. We have a large following in Norway. We have a large number of retail investors in Norway that follow the company very closely and share information on a regular basis about the company. We're quite impressed with the kind of research they're doing. So it's sort of a large poLight family that we see in the market. So if you're interested in joining our journey, we are quite convinced it's going to be an exciting one. And thank you so much to Analyst Group for letting me present today. And let's go to some questions. Let's do it. So, a great presentation. We're almost out of time, but I think we have time for 1 or 2 questions. So, you're not yet profitable, but you will be when the product is in volume. So, how long do you manage with your current cash situation? That seems to have improved lately. Yes, we had a share issue in last year, in the spring of last year, which improved our cash position. So we have, it depends, there's a multitude of factors that depends how long our runway is, but we have enough to at least, along our baseline, we have enough to at least get into the third quarter of 26. Okay. And what are the big triggers now for 2025 that your shareholders should be on the lookout for? I mean, what are the major events that you're hoping to land? I think what our shareholders are very interested in is the development in the market. I mean, we are ready. We have the tech ready. We have the sales people ready. We have the production facilities ready. Yeah. So we're ready to deliver, and we're working tight with these different OEMs to get designed into their next gen.
Right. So, So it's transforming from design wins into actual purchase. yeah, we call it a agreements. design win when it goes into mass production. Okay. So that means that every design win we have has gone into mass production. But then, of course, if you produce 100,000 units or you produce 10 million units, has quite a lot to say on our top line. Yeah. I think keeping an open eye for the development in AR/MR when these headsets come out, that's going to be very important to Poleite and to the shareholders of Poleite. And of course, these are factors that are quite a lot of them are out of our control. But the things that we can control is that they know, and they've been testing, and we've been influencing the decisions from these OEMs. So we can make sure that we have convinced them that our tech is the right way to go. Okay. Well, really interesting, and the cameras are everywhere these days. So optics, of course, is an exploding field. So really exciting to hear it from your perspective. So thank you very much, Joakim. Thank you again. Då tar vi en kort paus igen och sen är det dags för dagens sista presentation som är Circem. Välkomna tillbaka om några minuter.
Då är vi tillbaka och det är dags för dagens sista presentation. Vissa säger att vi har sparat det bästa till sist. Det är nämligen miljöteknikbolaget Circular, nu är det jag som har svårt att prata här på slutet av den. Circular Chemistry som är noterat på First North. Och jag säger välkommen till vd Petra Saas. Scenen är din. Tack så mycket. Circhem. Circhem. Som står för Circular Chemistry. Så binder man ihop Circular och Chemistry så blir det Circhem. Men vissa säger Circhem och många, kärt barn har många namn som man brukar säga. Men vi står för hållbar och lönsam återvinning av lösningsmedel. Och med det så vill vi bidra till en mer cirkulär industri. Circhem är ett svenskt miljöteknikbolag, precis som det inleddes här. Vi är specialiserade på återvinning av lösningsmedel och målet är att hjälpa industrin att minska sitt farliga avfall och även sina koldioxidutsläpp. Och genom våra cirkulära affärsmodeller så gör vi det möjligt att uppnå ekonomisk hållbarhet. Och de flesta av våra kunder är industriella aktörer. Vi jobbar med cirkulära affärsmodeller och målet är att ersätta den linjära modellen där man använder nyproducerat lösningsmedel och när det blir avfall, farligt avfall, så skickar man det till förbränning. Det vill vi naturligtvis ändra på. Och vi jobbar med cirkulär kemi som är bra både för klimatet, för samhället och för industrin. När det gäller lösningsmedel så används det inom väldigt många industriella processer, allt ifrån rengöring till produktion. Och exempel på lösningsmedel som vi hanterar är etanol, IPA, aceton, xylen, toluen med flera. Efter användning så blir lösningsmedel kontaminerat och klassas som farligt avfall. Vi återvinner de här lösningsmedelsavfallen och för tillbaka det återvunna lösningsmedlet till kretsloppet. Våra kunder finns framförallt inom stora sektorer och branscher där lösningsmedel används i stora mängder. De stora användarna finns inom läkemedelsindustrin, kemiindustrin men även fordons- och färgindustrin och tillika metallindustrin. Behovet av externa återvinningstjänster ser vi också ökar i takt med att hållbarhetskrav och kostnader förändras. Och Circhem gör det möjligt för att frigöra produktionskapacitet hos de här aktörerna. När det gäller lösningsmedel så produceras det huvudsakligen från fossila råmaterial. Utvinning och produktion av nya lösningsmedel bidrar till stora koldioxidutsläpp. Vårt syfte med det vi gör på Circhem är att med våra återvunna lösningsmedel ersätta nyproducerade lösningsmedel i så stor utsträckning som möjligt. Många företag förbränner sina använda lösningsmedelsavfall istället för att skicka det till återvinning. Och det beror ju mycket på att det tidigare inte har funnits möjligheter för att återvinna dessa avfall i Norden. Men i och med Circhems etablering på marknaden så är det alltså möjligt idag att skapa väldigt stor klimatnytta genom att återvinna sitt lösningsmedelsavfall. Vi samlar in och återvinner lösningsmedelsavfall från industrin efter att lösningsmedlet har blivit använt och utgör då farligt avfall. Det återvunna lösningsmedlet kan antingen säljas på den öppna marknaden eller återföras till samma aktör som har använt det tidigare i ett så kallat slutet kretslopp. Slutna kretslopp blir allt viktigare för företag som vill minska sin miljöpåverkan och vi jobbar med flera bolag där vi ser till att skapa slutna kretslopp för deras räkning. Vår första anläggning finns i Vargön i Vänersborg där vi har miljötillstånd för att ta emot upp till 20 000 ton farligt avfall per år. I och med detta så är vi den ledande aktören på den nordiska marknaden för återvinning av lösningsmedelsavfall. Det som är speciellt med vår anläggning är att förutom att den är kommersiell i drift och kan hantera lösningsmedelsavfall i industriell skala så är det också en multipurpose-anläggning vilket innebär att vi kan hantera flera olika typer av avfall
och vi använder oss av flera olika reningstekniker. Vi hanterar en rad olika lösningsmedel. Allt ifrån etanol till tinner och några av dem ser ni här på bilden. Vi tar emot smutsigt lösningsmedel, kontaminerat lösningsmedel och tillämpar den bästa och mest effektiva tekniken för respektive avfall för att få ut den produkt som är önskvärd. Antingen för att avsätta den genom försäljning på kemikaliemarknaden eller för att den ska återföras till samma aktör som använder det i slutet kretslopp, och då behöver den återvunna produkten uppnå de kvalitetskrav som kunden ställer. Vi använder en kombination av avancerade tekniker som destillation, filtrering och extraktion på olika sätt för att säkerställa kvaliteten på det återvunna lösningsmedlet. Det här gör att vi kan anpassa oss efter industrins skiftande behov och expandera vår produktportfölj. Förutom att vi har en multipurpose-anläggning som både kan hantera olika typer av avfall och med olika tekniker, så ställs det också krav på att vi kan ta emot avfall i olika format. Vi kan antingen ta emot det på bulk eller tankbil, fat, IBC eller även mindre behållare som lösa behållare. Vår resa hit har inte varit linjär, men vi har gått från idé till att vara en kommersiell aktör på mindre än decennium. 2013 så grundades bolaget. Och det var en vision som låg till grunden för grundandet. En vision om att cirkulär kemi och hållbar lösningsmedelsåtervinning skulle ligga till grund för Circums verksamhet. Man såg ett behov av att kemiindustrin framför allt inte hade möjligheter att återvinna sitt lösningsmedelsavfall, och det var egentligen det som startade, som la grunden för Circums idé. 2019 stod vår första anläggning i Vargön i Vänersborg klar. 2020 noterades bolaget och 2022 fick vi vårt miljötillstånd för att kunna hantera upp till 20 000 ton avfall per år. Vilket är en förutsättning, en hygienfaktor egentligen, för att vi ska kunna verka i industriell skala. Tittar man på de senaste 2 åren, 2023 till 2024, så har vi gjort väldigt stora framsteg. Vi har påbörjat löpande produktion på sajten. Vi har expanderat såväl vår produktionskapacitet som vår lagringskapacitet. Vi har köpt ny mark för att utöka anläggningens yta. Vi har tecknat avtal med stora industriella kunder och vi har flera pilotprojekt som är pågående. Under de här åren har vi även fått stort erkännande från Naturvårdsverket genom att erhålla stöd från Klimatklivet och även fått grönt lån från Almi. Den här resan har skapat en solid grund för vår fortsatta tillväxt och vidare expansion. 2024 har varit ett avgörande år för Circum och framförallt ett år då vi har bevisat vår affärsmodell. Vi uppnådde en nettoomsättning på 20,7 miljoner, vilket är en betydande ökning jämfört med tidigare år. Totala intäkter landade på 27 miljoner och rörelseresultatet nosar på break-even, vilket vi ser som ett stort framsteg för oss. Vi har vuxit kraftigt mellan 23 och 24 och ser man till totala intäkter under 2024 så visar vi på en ökning med 292%. Nettoomsättningen, försäljningen under 2024 ökade med 260% jämfört med 2023, vilket också är en faktor av, det är ett resultat av den produktionskapacitetsökning som vi har etablerat under året och de nya avtal och ordrar som vi har tagit emot. Också hur vi har breddat vår verksamhet med att kunna ta emot både fler typer av avfall men också i större mängder. Vi har ganska kraftiga kvartalsvisa fluktuationer och det kommer vi fortsätta att se i vår verksamhet.
Det är flera olika säsongseffekter som ligger till grund för det, men även tillgången till avfall och den produktefterfrågan som finns, särskilt när det gäller avsättning av återvunna produkter, lösningsmedel som säljs direkt till kemikaliemarknaden. Sitt sett till de slutna kretsloppsavtal som vi har och hur vi levererar där, så är det en mer jämn fördelning över året. Vi har gått från ett forskningsbolag, forskning och utveckling, till en fullt fungerande kommersiell verksamhet under den här perioden. Vi har flera pågående projekt. Vi har lansering av en produktionslina som är dedikerad för att återvinna lösningsmedelsavfall från läkemedelsindustrin, som är delfinansierat av Klimatklivet och EU. Den lanserade vi 2023 och där är slutfasen förlängd till slutet av 2025, så vi ser väldigt mycket fram emot att kunna leverera färdigt på det. Vi har också flera pågående pilotprojekt mot färg- och fordonsindustrin som befinner sig i olika faser. Vi har vårt första slutna kretsloppsavtal med en stor global fordonstillverkare som är i full utrullning just nu. Vi jobbar vidare med teknisk utveckling för att optimera våra återvinningsmetoder, och där syftar vi både till att göra det så effektivt som möjligt ur ett klimatperspektiv, men också ur ett lönsamhetsperspektiv. Vi jobbar vidare med att utveckla flera olika lagerlösningar, inte minst också för att vi ser ett stort behov på avfallsmarknaden. För att kunna möta det behovet så vill vi ligga i framkant med att kunna etablera olika lagerlösningar för att lagerhålla olika slags lösningsmedelsavfall. Industrin håller på att ställa om till hållbar produktion och återvinning, och det ser vi bland annat genom EU:s och Sveriges skärpta krav på såväl avfallshantering som kemikalieanvändning. Kostnaden för förbränning av farligt avfall är ständigt ökande, och det gör också att återvinning blir mer och mer attraktivt på sikt. Det finns också faktorer som den geopolitiska oron som vi ser i världen som driver på frågan om självförsörjning och möjligheten till att säkerställa leveranskedjor, och beroendet av nyproducerade lösningsmedel är naturligtvis någonting som många industriella aktörer som använder i sin tillverkningsprocess ser över. Och där tittar man på hur man kan ersätta dessa behov med återvunna lösningsmedel, och gärna sådana som är lokalproducerade. Där har vi en väldigt stor roll att spela. Så Circum jobbar väldigt hårt med att etablera sig ännu starkare inom just självförsörjningsdelen. Circum som investering är ju intressant för den som är intresserad att få exponering mot hållbarhet och cirkulära affärsmodeller. Om man vill ha exponering även mot avfallsmarknaden och kemikaliemarknaden. Vill man dessutom investera i ett bolag som verkar på de marknaderna och befinner sig i en tillväxtfas och som jobbar för lönsam klimatnytta, så är Circum ett ganska självklart alternativ. Vi ser väldigt stora möjligheter att fortsätta expandera vidare genom både befintliga och nya samarbeten och partnerskap. Teknologin som vi har utvecklat och fortsätter att utveckla är skalbar, och vi kan applicera den på både fler typer av kemikalier men också på fler marknader. Vår strategi är att stärka vår marknadsposition, att växa med våra kunder, växa med nya kunder och fortsätta att utveckla cirkulära lösningar. Vi har bevisat vår affärsmodell och vi har en väldigt tydlig tillväxtstrategi. Vi ser oss som en viktig del av industrins omställning mot en cirkulär ekonomi. Och i takt med att marknaden växer så tänker vi och ämnar att fortsätta vara ledande inom vår nisch. Vi ser en väldigt ljus framtid med såväl fortsatt tillväxt som teknikutveckling och stärkta kundrelationer. Och vi ser oss då redo för att ta nästa steg. Tack! Tack Petra, jättebra presentation.
Cirkularitet och återvinning är ju verkligen någonting som är stort i Sverige. Man brukar säga att vi är världsbäst på det och till och med exporterar sopor till andra länder. Men hur ser det ut internationellt, känner du, på efterfrågan och vad är era planer där? Hållbarhet är ju någonting som är stort inte bara i Sverige utan även inom EU. Men det är klart att det finns nationella skillnader om man ser till de olika länderna inom EU. Det vi ser framförallt är ju efterfrågan på lokalproducerat och självförsörjningsfrågan är ju väldigt viktig. Man vill använda återvunna lösningsmedel också ur ett kostnadsperspektiv. Det är billigare att minska sina avfallskostnader och inköpskostnader för nyproducerat. Så att där har ju vi och även andra återvinnare inom EU stor roll att spela. Det finns flera bolag inom EU, som framförallt Tyskland och i södra Europa, som återvinner lösningsmedelsavfall. Så att vi är de enda i Norden, men vi är inte de enda i Europa. Ser ni att det finns några regelverk, några kommande regelverk? Vi har ju pratat mycket om vad som händer inom EU och så, som kommer att driva på den här efterfrågan för just kemi. Det vi ser är att hållbarhetsrapporteringsregelverket CSRD har ju luckrats upp lite grann här nu med lite lägre krav och lite längre tider. Men om man ser till de bolag som vi jobbar mot, som är stora globala företag med verksamhet inte bara i Sverige utan även på andra ställen i EU. De har väldigt högt ställda hållbarhetsmål. Och det enklaste sättet för att skapa snabba resultat är att omhänderta sitt avfall på ett annat sätt än via förbränning. Och där spelar vi en stor roll i de diskussionerna. Så att även om, jag skulle säga så här, vi ser en generell förstärkning av regelverken. Men även om det inte skulle vara så i och med det som sker geopolitiskt just nu, om man pratar om konkurrenskraft och kostnader. Så det vi levererar är egentligen lägre kostnader för samtliga parter. Det vi eliminerar avfallskostnaden som inte är försumbar i sammanhanget. Vi skapar också förutsättningar i de slutna kretsloppsavtal som vi tecknar att man minskar sin kostnad för inköp av nyproducerat. Därtill hållbarhetsvinsterna, alltså slutet kretslopp innebär ett behov som minskas med cirka 80% av nyproducerat lösningsmedel. Och det är ju inte försumbart, alltså det är signifikant minskning av behovet. Så att de resultat vi levererar är så pass starka och kraftfulla på både ekonomisk och hållbarhetssida så att det är, jag skulle säga no-brainer, men det är så enkelt kanske det inte är, utan vi har en lång väg att gå för att uppnå ändå fler kundavtal och så vidare. Men det ser väldigt ljust ut. Så miljövinsterna är ju förstås jättestora. Om vi pratar om de finansiella vinsterna, på vilken del av återvinningsmarknaden ser ni störst potential inom de områdena som ni håller på med? Läkemedelsindustrin producerar stora mängder lösningsmedelsavfall, men de är också ganska duktiga på att återvinna det i så stor utsträckning så att internt, men har ändå ett väldigt stort avfall som går till förbränning. Så där har vi en stor roll att spela. Sen så har vi fordonsindustrin och färgindustrin som är lämpliga för slutna kretslopp. Och där har vi jättemycket att göra. Det är väldigt stora marknader med mycket potential. Och de är väldigt intresserade av just både att minska sin klimatpåverkan och förklarliga skäl. De utmålas ju ofta som ganska starkt påverkande. Och dessutom, fordon, pratar vi då bara bilar eller liksom lastbilar och tyngre fordon och den typen av fordon också? Ja, primärt så jobbar vi mot tunga fordon just nu och den delen av industrin. Men det vi ser också är att leverantörer till fordonsindustrin är väldigt intresserade av att etablera slutna kretsloppsmodeller och där vi kan återvinna deras avfall. Så två av det avtal som vi har tecknat för slutet kretslopp är mot en global tungfordonstillverkare. Ett av pilotprojekten är mot samma typ av industriell aktör, också en global aktör.
Det andra pilotprojektet inom fordonsindustrin är med en ledande tillverkare, en ledande leverantör till fordonsindustrin. Och det tredje inom färgindustrin som också är en global ledande aktör. Alltså det är alltid första kunden som är svårast på något vis att landa och bli någon form av... Precis, och det blir ju också att intyga kvaliteten och att fler vågar. Och det blir ju en kedjeeffekt av det. Ingen vill hamna på efterkälken och det driver ju på naturligtvis att man vill etablera den här typen av återvinning. De marknaderna ser vi som tillväxtmarknader, men även metallindustrin så finns det flera aktörer som ser på att återvinna sitt lösningsmedelsavfall och i vissa fall även kunna etablera slutna kretslopp. Så vi har precis börjat. Det finns väldigt mycket kvar att göra. Ja, det låter verkligen som det. Det är alltid vi har idag. En sista fråga som jag ställt till alla talare här idag. Vad är det för events eller triggers som placerare ska kunna titta på för just Circhem och under 2025? Vad är det för stora nyckelevents som ni har framöver här? Att vi ror hem våra pilotprojekt så att de blir avtal. Och att vi börjar leverera på det. Att vi hämtar hem fler enskilda ordrar. Det gör vi löpande och vi kommunicerar när det är någonting av signifikant, väldigt stor karaktär. Så som Stena Recycling Danmark-orden var under föregående år och som vi fortsatt jobbar med. Utvecklingen av anläggningen med den nya markytan och fler samarbeten kommer man se under året. Det är vad vi jobbar för att leverera. Men också den tekniska utvecklingen. Vi håller på fortsatt med forskning och utveckling för att etablera bättre tekniker och där målsättningen är att skapa unika lösningar som bidrar till en ännu mer effektiv cirkulär affärsmodell. Så att där kommer vi förhoppningsvis leverera nyheter under året också. Mycket bra och informativt. Tack så hemskt mycket för att du var med oss här idag, Petra. Tack. Ja, det är dags att börja avsluta dagen. Jag vill speciellt tacka alla som har varit med här idag. Bolagen som presenterat som dig, Petra, och Analyst Group som arrangerat, Börskollen, vår mediapartner, och inte minst Infront Direct Studios som har gjort ett kanonjobb med att producera. Joakim Båge heter jag som har modererat. Jag har lärt mig en massa idag och är verkligen inspirerad av den innovationskraft som syns i dessa bolag. Tack så mycket för oss och vi ses nästa gång.